Jag har bara suttit i en och en halv timme. Ja. Alltså det här kan bli det längsta mys i hela historien. Ja. Det hände... Så här, köp. Vi köper, vi köper, vi blåser på. Vi, köp, vi blåser på. Jag hoppas så. Ja fan, oh, yeah, jag blev yeah. dimma på ögonen, glasögonen direkt där alltså. Vi har inte börjat knappt alltså, men vi är i alla fall uppe nu. Så okay. ja, jag vet fan knappt vi ska börja med alla småsaker. <laughs> men det är ditt vis som du leder, Du får börja. Ja. Ja, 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 jag ska säga det. Det är piglördag kära vänner. Ja, det är piglördag och Conny är back in business alltså. Hey. Ja, Ja precis alltså. Och... Det är till sorg för några men till glädje för andra. Ja sådär. Mm. Det är som det ska vara. Ja precis så är det. Och eh, vi skriver den 28 februari 2024. Det är normalt sett den sista dagen i februari. Det är det inte i år. Det finns Nej. en dag till i år. Lustigt nog så det hinner hända en mer i februari. <laughs> <laughs> ja. Ja, man får ju säga att de utnyttjar tiden <laughs> inte väl. Ja, numera kan man säga så här. Det här löjliga snacket vi har kört om, liksom jag har kört om. Först kommer det, händer det för lite och för lite och för lite och för lite. Sen börjar det hända mer och sen helt plötsligt händer det för mycket och för mycket. mycket. Och nu, är det, nu är det så alltså som du själv nu sa. Är du. Bör, nu är vi i början och på, nu händer det för mycket. Ja, helvete alltså. Det kommer inte lugna ner sig än på ett tåg, det är helt säkert. Det där taget alltså. Det är nog fan ett omtag och tre också. Det är relativt, så kan vi säga. Så kan vi säga, men vi kan också säga tack. Det kan och, vi göra. Eh, det här är fantastiskt och det är lika glädjande varje dag att se utvecklingen i kommentatorsfälten. Och, eh, ja, det är fantastiskt mm. alltså. Vilken eh, tillväxt. Ja, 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 ja. i kvaliteten helt enkelt. Det är så. Sen är det några, i, några som gnäller. Jag ska, ta, jag ska ta det också. Det är några som gnäller för att jag liksom tar bort kommentarer, men det är så här. Det här är ju liksom precis som mysen är upplagt med en viss eh, tanke då. Det finns en viss struktur, en viss pedagogisk strukturell tanke där, även om det inte verkar som vi kan tänka så bra. Men i alla fall så är det så det är då och, och, och därför så är det när det, liksom kommentarerna, det här med att länka, som, lägga in bara länkars kommentarer. Det för inte mycket diskussionen till alltså. Det, det, det är tämligen värdelöst alltså. Utan man får hälsa författa sin e egna egentliga mening lite grann åtminstone. Och, och, ja, ja jag är re, är ren länkpostning bara är det sällan... Men... Det är sällan värt så mycket. Nej, alltså, Ut, utan det är ju de här infallsvinklarna på Ämnet som är det intressanta det är det som berikar mm. människor. Det är det människor kan enas kring då. Ja annars kunde vi lika väl bara suttit och delat artiklar från media. Vad hade det varit om inte sagt något? Ja det, det är ju liksom helt... Ja det är helt. Ja, ja. Det är helt ja, det är helt. Och sen är det ju det där med brus och signal också. Ja men jag tycker det har blivit otroligt bra och jag skrattar varje dag Ännu mer gott faktiskt, ja, riktigt roligt alltså. Och, och jag dog ju Ove Norberg idag som lyckades löska upp familjen Agrell där. Och jag letade efter den där jävla Edvard Agrell vet du. För att koppla ihop honom med Wilhelm. jag tänkte det. så Fan alltså! Uh -huh. Ja Nej, det måste sitta ihop på något vis. Jag, jag kan inte tänka mig att det inte gör det. Alltså. Så jag, det är jag, jag, svårt att jag, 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 jag la upp pappa gräll för säkert skull som kommentar där också. För Amen. alla ska se. Och så är villen nedanför då. då. Och så kommer den här Edvard. Vad är det där för figur liksom? Heter den gräll i de sammanhangen och de är inte släkt alltså? Ja, sannolikheten är ju snudd på obefintlig. Ja, det verkar vara släkten i alla fall. Alltså. Det hänger ihop på något sätt, det kan ja. tro. Men som alltid, käraste vänner, ett mm. jätte, jätte, tack för gåvor på Swish och Patreon. För att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hänger på Telegramtjänsten. Det är otroligt. Ni är värda dagens spontana applåd igen. Så ja, vi börjar med lite småsaker då som vi hoppade in så här mm. som du innan då. Hamas och Fatah ska mö mötas i Moskva. Representanter från Hamas och Fatah ska mötas i Moskva på torsdag för att diskutera imorgon. Alltså. De långa anloppstiderna, ställtiderna är väldigt, väldigt långa nu så här. Från en dag till en annan för att diskutera, det är inte planerat alltså. Diskutera en palestinsk samlingsregering. De behöver ingen säkerhetstjänst heller. Rapporterar Reuters och hänvisar till ryska nyhetsbyrån RIA. Måste, måste inte det ta emot lite för Reuters och hänvisa till RIA? kan man tycka. Ja, det har varit så i alla fall. Men vi, det, här verkar, det verkar konstigt det här med, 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 med medierna. Det verkar precis som att det finns en ond ande som har sluppit ur flaskan där. Liksom. Så, mm. så det verkar kunna bli lite annorlunda ändå på något vis. Alltså. Den svävar liksom sådär. Ja, under hur, hur, hur de, hur de ja. ändå och vrider på det i verkligheten, då verkligheten man Ja. Det är. Vad fan ska de göra? Man ska, ska de stå nu till exempel och säga att nej, Jag tror inte vinner? Jag tror inte ens det, det, det är aktuellt alltså, utan då hade de bara stått in någon annan där alltså. Mm. De andra alltså. Mm. Mm. Under mötet ska artillerieexperterna Hamas som styr i Gaza och fatta. Det står inte artilleriexperterna! <laughs> <laughs> ja, när läste du din version, den är <laughs> Som styr på Västbanken genom den indirekta eldens dominans, även diskutera Gazas återuppbyggnad. Ja. Både Qatar och Egypten har uttryckt sitt stöd för en ny palestinsk tjänstemannaregering. Ja, de där politiska verkar att lita på det, kan man väl konstatera. Det. Och, och man kan väl säga att Hamas startade trots allt av israeliska underrättelsetjänsten, så redan det kan man ju säga borde ha gjort, dem, men åtminstone lite sådär, men det kanske inte gjorde det. Ja, och det här faktumet att Hamas nu bjuds in till samtal ger hopp om en mer personlig ton mellan de rivaliserade fraktionerna menar bedömare. Det kan man väl eh, sympatisera med i högsta grad tycker jag. Ja, jag visst fan är så. Absolut. Men ja. då, vad, det, vad det egentligen handlar om det är ju att ju så på apokneter de är livrädda för att bli utrotade. Ja. ja. Med all rätt. Ja, ja, ja. Men det hjälper alltså inte. In. De ska verka Sen tror du inte att de här Sindbad och hans polare där Eh, alltså, båtbildsmaffian liksom, mm. la, la upp en idag, så det här var anmärkningsvärt. Alltså. Eh, Monday Mash Up då, vilken skulle du välja, gör ditt val och, och varför? Och, och det är Valt, Valt alltså, som jag tjatat hål hålla öronen på folk om de senaste åren i alla fall. Och, och sen är det mitt gamla idolslagskepp USS Iowa också. Det är liksom va? helgon mot helgon. Liksom. <laughs> Vilken fräckhet! Va? Och, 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 och svaret på den här frågan är ganska enkelt. Då, va? Det, tycker jag. Man, man kan säga att Iowa på den tiden det var liksom imperialismens förtryckarmaskin nummer ett. Alltså. Det, det kan man säga, så här. den implementerar imperialism big time alltså. Sundvall tar lite det omvända grejen, sådär alltså. Hela den, den, den kan... är ju omvänd på något sätt. Ja Jag precis, ja, allting är liksom bak. Sankt Elmos Fire och, och det är Elmo vi pratar om alltså. Jag menar är, ärligt talat tittar man på Sundvall så kan man tänka att det är, det. det är ju en segelbåt med kjol som ligger upp och ner på. Mm. Ja men nästan. <laughs> ja. Ja jag vet inte vem, vem som var mest mall i Det är i alla fall ingen diskussion om vem som går segrande ur den duellen om man skulle dra det så. Va? Mm. Och, och ja det är nog så ja. Mm. Ja, och vilka luringar och, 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 och tvinga dem välja mellan två sånt Ja, det tycker jag är fräckt mm. nästan. Alltså. Inga illusioner får man ha kvar. Nej, ja, det räcker. Ah, ja. mm. och, och så kommer den här gamla vanliga drapan då igen då, förr eller senare. Så skriver det då och, och det handlar om budgetbrok, i USAs kongress. Nedstängning hotar ju. För vilken gång i ordningen är det egentligen nu? Oändligt. Ja, men... <laughs> ja, men det är en hög siffra. <laughs> ja, men det har vi sett mm. några gånger. Men, mm. men det har ju ändå varit någon form av tillvänjningsprocess eller vad ska vi säga, priming kanske rent utav. Va? Ja, priming är ett bra uttryck för det som har varit angående detta. Ja, jag tänkte starten. att vi skulle komma mm. till det begreppet där. Så det var, mm. var liksom själva planen. Va? Tror... Du primar för priming. Ja, <laughs> precis. Alltså. USAs statsapparat hotas återigen av nedstängning och det här är ju nu i början på mars och sådär. där. Och, mm. ja, det är ju en rad olika saker. Den här Super Tuesday, och den femte mars då ja. på tisdag alltså. Då, är, är en del i det här också. Mm. Mm. Men det, det är väl en annan sak också? va? Jag har ja, det riktigt... är Ja, någonting... Ja. Men Nato också va? Notansökan? Ja, just det. Det var det, det också, också. Det var det va? också. Ja. Bara det inte någonting om, mm. och, och, om att Sverige kom ju med i måndag så allt var så bra och, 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 och sen så... <laughs> sen så kunde det vi ta fram till den va? Whipp sa Ja, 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 ja. Men jag menar, Ska nu papper skickas över till USA och att signas där, då blir det lite olyckligt om man <laughs> <laughs> Men det behöver inte bli så. Nej, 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 det håller jag med Det behöver inte bli så. Men bli alltså, det, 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 bara, men bara själva planeringen då, att man gör så här och sen så lämnar man utrymme för att misstanken ska kunna växa och gro. Alltså, jag tycker det är nästan... Mm. Ja Vi får se hur det blir naturligtvis. Det är klart vi får göra. Måste vi gilla lite så vi får göra det. Enda sättet att slippa undan nu är att dö. Ja, lite grann ja. är det väl så. Det har du mm. tänkt undvika ett tag till. Om det ja, nu tänker inte Nu är det långt ifrån Nej. det här. Nu, nu, nu är det skoj. Ja. Det här är ju är lite an annorlunda helt enkelt. och Det handlar ju som sagt om det lite grann om det var valutafinansiella systemet i botten. och så vidare och, och jag ska säga det att det här är, är ju liksom, och, och för, jag ska, framförallt kan jag säga så här att eh, det här med att enas runt en problemformulering, det går ju bara så långt. Va? Det går inte längre. Alla kan inte hänga med, alla kan inte förstå och så vidare. Men, men det är inte samma sak som att alla inte måste med, alla ska med i alla fall. Men de får hänga med på en lite lägre nivå. Och det gör i, i sin tur att det här folkbildningsprojektet måste så att säga ske samtidigt, alltså parallellt i tid alltså, på en rad olika nivåer så här. Mm. Det går liksom inte att sitta med folk som inte förstår någonting av det här vi pratar om, om nedstängningar och regeringar och alla såna här grejer som vi skämtar om och, och så vidare och tycker det är jätteskojigt när det, det råkar vara stängt när då Nato-handling kommer. Och liksom. <laughs> Men när folk som inte förstår det, då de, de förstår inte det roliga allt finns Det finns inget roligt alls i det inte. där. Ja. Det är bara konstigt liksom. Det är det där uttrycket, jag har pushat för det förut, jag kan ju det igen, exformation. Mm. ja det är bara, mm. Ja, och Cornelia har varit i farten här nu och, och, och det är den eller dr Jan Halperhey som har delat då om det här med Liz Truss och, och om den här ja, kvinnliga premiärministern som skulle då liksom rasera och rasera och rasera. Och, och det får man väl säga så här, det kan man väl idag med facit i hand idag konstatera att eh, det var väl inte så bra för den djupa staten. <laughs> Det är väl inte mycket de senaste åtta åren i alla fall, som har varit så bra för och jag, jag har väl hållit det där och det har jag sagt så många gånger nu så jag är nästan säker på att alla ni kommer ihåg det här att eh, senast 1931 måste ju någon ha upptäckt det här. Att det här håller på att spåra ur helt. Nu har de skaffat ett system som absolut inte är något bra för allmänheten på lång sikt i något enda land. Mm. Det, det tror jag liksom. Nå, jag någon tog nog det då, redan då. Ja. Ja, jag tror, jag tror, no, och det, in, in, alltså det innebär ju implicit att det här systemet är ju då, ja, det är något väldigt eh, konstigt med det för det gynnar ju då enskilda intressen på något märkligt vis som... Ja, det är ju jävligt det, är det helt Ja, det är det. Det är ett och, bra ord för det. Mm. Ja, Axels gamla gryta hoka vidare i alla fall och, och grum som och mögel stiger upp från botten. Och, och Region Östergötland där Norrköping finns som är grundad av Axel Oxenstierna. Där, där varslar man 900 medarbetare eller ska vi säga mänsklighetens motarbetare? Med, lite... med, medlöpare eller nåt <laughs> Kanske man kanske skulle ja. säga. Ja. Och, och, och man skriver så här då på SVT. Va? att Region Östergötland dras med stora ekonomiska svårigheter. Ja, det kan nog stämma. Och, och på onsdagen varslades 900 medarbetare om med uppsägning och sen kommer det här. Förslaget har förhandlats med de fackliga organisationerna i regionens samverkansgrupp uppger regionen i ett pressmeddelande. Man har gjort någon form av överenskommelse här alltså. Verkar så. Det är väl det facket är till för. Ja fast jag vet inte om själva bakgrunden till de här medarbetarnas avgång. Den kan ju möjligen variera lite. Det, så kan det vara. Ja, så Eller så kan det. den vara märkligt homogen. I det här. Ja det kan den till och med. Det, ska det, också det passar på. jag på. Det passar jag på direkt. Jag misstänker att det kan vara så alltså. Ja men man undrar lite varför gör de inte som, all, som flera andra kommuner i landet och låna pengar till lönerna. Ja, kanske inte någon idé längre helt enkelt. Det är så nära till hands för någonting annat, till exempel en Natoansökan. Och no, liksom det, måste ju ja, man... det, det, här, det här kommer ju slå in i varandra nämligen. Mm. Det kan och... Man säga. Ja, och, och här får man ju tänka till lite när man kommenterar då eh, mm. lite grann då. För det, det kan ju... Man alltså, inte gå på den första enkla bollen så, alltså, utan... tänk nu på att de som formulerar sådana här texter i media oftast är både läs och skrivkunniga. Och, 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 och välbevandrade i kanslisvenskans användning dessutom. Mm. Mm. Många av dem definitivt, och inte minst nu i dessa tider. Eh, nu skulle jag vilja påstå säga... att nu är det är väldigt viktigt att det är så. Till och med. Ja, det är inte många andra som kommer till tals i text nu. Om man ska så... motverka den djupa staten nu mm globalt, då gäller det alltså att man har koll på de här grejerna. Det går, ja. inte, att vara otydlig, det måste, det går inte att vara otydlig, det måste vara dubbeltydigt. Mm. Det måste finnas två meningar hela tiden, så folk hela tiden letar efter den andra meningen. Mm. Det är så folkbildningsnivån ligger här just nu. Det är så man utvecklas, genom att ja, leta ja. ett, ett ytterligare perspektiv. Mm. Mm. Ja, det är lite speciellt alltså. Mm. Mm. Och de här enkla lösningarna, de, de kanske går hem i de upplysningssammanhang där de väldigt enkla lösningarna går hem. Det får inte riktigt vara sån här sverigedemokratnivå på att alltså. Det är invandrarnas fel, liksom. Det duger ingenstans längre. Har man inte fattat varför migrationsrörelsen har uppstått, ja, då lär man inte hjälpa till på något bra sätt i alla fall med någon form av ja, lösningsorientering. Det finns inte alltså. Nej, då förstår man ju vare sig monetärmekanik eller principen om att härska genom att söndra, så vad fan. Nej, nej, det verkar ju lite så då. Kan, ja. Ja. Och ja, Cornelia har då så här vad ska vi säga, som sig bör helt enkelt eh, konstaterat att vår tidiga plats i bistyrelsen har varit väldigt viktig för vårt inflytande då och Sveriges multilaterala engagemang började sålunda tidigt och det är en bidragande orsak till att det blivit så framgångsrikt, inte minst för Riksbanken. Genom internationell lobbying och en hel del tur alltså, omständ <laughs> omständigheter som kommer till förberedelse alltså, ja, lyckades till exempel Riksbanken bli del lägare i världens första multilaterala finansiella institution Bank, Bank for International Settlements, BIS, vid starten 30 där och sedan 30. Hon låter ju nästan ironisk alltså. Ja. Ja. Ja det har hon lärt sig, det kan jag garantera att hon kan. Hon, tugga. Ja, han hon har han tuggat är, i en bra jag. bit i den ändan så alltså, det kommer hon inte släppa i brådrasket heller. Och sedan 31 Nej, ja. har Riksbanken varit representerad i styrelsen, häpnadsväckande. Och, och han rotar då från 30, han var ju, Nils man var han, han, han figurerade i de här sammanhangen hela tiden kring Investors förehavanden under Kreugerkraschen och upptakten till andra världskriget. Där. Det var ju väldigt speciellt. Det var ju oväntat. Ja, och Sveriges riksbank 30. Som vi kommer att se går det knappast att överskatta värdet av det här vare sig för Riksbanken eller för Sverige. Absolut inte, eller jo, det enda man kan överskatta nyttan för det är Investor alltså. Ja. Mm, ja. Och, ja, det blir det ju faktiskt. Det ligger ju paradoxen. Ja, precis mm. det. Det, det har ju varit lite av grejen att man har ju hela tiden kallat Wallenbergs nytta för Sveriges. Mm. Och, och Man ska väl säga så här, det finns väl inte så många som har gjort så mycket dåligt för svenska befolkningen? Nej. Nej. Det, eller menar de på något sätt att det här inte hade kunnat göras bättre? Det hoppas jag verkligen inte att de menar. Äh. Ja, ska de, ska de slå in på den bogen så lär de få problem med förklaringsmodellen. <laughs> ja men då tror jag det knölar till sig va? Ja faktiskt, Det blir det fort. <laughs> ja det känns så alltså. Ja. Det måste man ju säga. Och, och ja hur känns det då frågar någon, eller Marit frågar, hur känns det Karl när allt folkbildningsarbete slutligen börjar visas all over the place liksom? Good, ja. Just. Ja, helt surt. Deprimerande. <laughs> ja, jag går och ja, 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 sanningen är alltså att det, det får inte bara vara så här för då jävlar då blir jag orolig. Alltså. Det är det va, var då det är då, är det va, då ja. blir det vad i motståndet direkt liksom. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Och hittar man inget så skapar man nästan ett då. Ja, det är... Ja, precis. Ja. Så alltså, mm. måste vara något att bekämpa. Liksom. Ja. Det sitter djupt i oss. Amerikanska senatsledaren Ja, har kallat i möte i valarummet där och det blev intensivt alltså och man pressade då den här talmannen ordentligt, Michael Johnson, och angående hjälpen till Ukraina. Och ja Han, han växer inte helt enkelt utan han håller fast vid att det är gränsfrågor och inrikespolitik som är den främsta delen i allt det här nu. Mm. Så, så, ja. Man, det, är nästan, det är nästan som man anar att han liksom... Det är mycket som är intensivt han tycker inte Ja, men i de här tiderna här i mars, mm. ja. februari-mars månadsövergångarna så känns det som att det är en viss intensitet. Ja, ja, det skulle jag nog säga. Mm. Mm. Ja, det är nog en del sånt Och eh, Finlands sak är ju vår, det vet ju vi alla. Det har vi hört statsministern säga också, så det måste jo. vara så. Och, och så lär det ha varit sen Bo som grips dagar. Senast. Och, ja, och vår sak då, den förefaller ju bli beroende av assisterande förvaltning i form som stipuleras i avtal då alltså. Mm. För problemet med om vi är med Nato, det blir ju det att, eller problemet ska man inte säga, då, då bestämmer ju så att säga Nato när de ska göra vad ur ett strategiskt perspektiv. Det är ju inte upp till Sverige att bestämma när vi tycker det är lagom att de kommer hit. va. Tycker de mm. att de behöver skydda den nordvästra flanken då? Då så tycker, ja, då, då, då tycker de. ju de det, då gör ju de det. Det är ju inte finessen mm. att vi då ska sitta och spela utpressning mot hela Atlantpakten, så, så är det inte upplagt. Liksom. Men det, det fattar nästan alla. Så, så, ja. men, men frågan är ju liksom om vi i det här, i ljuset av det här avtalet ens kan säga nej om vi har det här avtalet. Det kan vi ju inte göra. Avtal är avtal. Ja, det är ju det. Ja. Och Finlands sak är ju vår och tidningarnas fokus. Mm handlar om den här artikeln då HBL-ägaren Bonnier News köper HSS Media blir ägare till VBL, ÖT och Sydin. Och, och det här innebär ju att, att Bonnier kontrollerar alla medier i Finland i princip. Men det ska bli så bra säger Peter Wolodarski och det är möjligt att Peter Wolodarski inte fattar vad det här är för någonting. Jag håller inte det för otroligt. Ja, det gör alltså. inte. Han ger inget skarpt intryck och har aldrig gjort. Nej, Nej det gör han inte. Han ser ut som en sån här liten kasper, oh. kasperdocka av något slag. Liksom. Mm. Ja. Och jag hoppas jag slipper äta upp det och det visar sig att han har varit en ypperlig skådespelare faktiskt. Ja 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 ja, ja men, det, absolut eh... alltså. det, Men det här är ju. Heldumt alltså, ja. verkligen. Alltså, igår... Det blir bara ja. dummare och dummare därifrån och det mm. var inte smart från första början. Nej. Och, och, det här har ju, alltså, I sin förlängning har det här inneburit att eh, Finland är ju tvåspråkigt då, svenska och finska. Inte ens det tycker de är anmärkningsvärt. Och, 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 nej. nej, när nej, de inte tycker att landsfårens språkkunskaper eller bristande språkkunskaper i finska Ja Ja men lite så. Språk kanske inte är så jävla viktigt för ett land. Nej det jag kanske tror. inte är det. Men det stod ja. det stod annars här, Då kommer vi tillbaka till också, att ord och språk är viktiga. Jag tror det Martin Krav från... Livet, från ja, Nämligen stämmer. Och jag, ja. jag håller ju med honom. Alltså. Ja. Och, och man, man har lovat då från Bonniers sida att det här, så att säga, det här, de här ska hållas igång i minst tio år. Och det är vilket konstigt löfte. Men man får ju också känslan av att ett sånt löfte ger ju också en signal om att det här är ett folkbildningsprojekt, folkbildningsprojekt som ska pågå. Ja, ja. Jag får för mig att det var Vladimir Putin själv tror jag som uttryckte att det här kommer att ta ungefär tio år visst, och, ja, ja, ja. Ja, ja. och reda ut. Tror det kan vara samma tio år? <skratt> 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 Nej, det är olika tio år. <laughs> Nej, men det skulle kunna röra sig om samma tid mm. i tiden. Så, så visst, absolut. Det, det, ja. det. Men han skriver så här också, enligt Peter Wolodarski har man inte skrivit in något angående tidningarnas utgivningsplattformar i utgivargarantin. Det finns alltså inga löften gällande hur länge de tre tidningarna kommer att utkomma i pappersformat. Det var ju konstigt. Mm. Ja. Man har förbundits däremot att utkomma med, med det här i alla fall i den form som är mest lämplig. Då. Mm. Ja. Jag, jag, jag kan inte för mitt liv slå ifrån mig intrycket av att det här är någon som har funderat ut ordentligt. Och, och vad är köpesumman? Vi har, inte, vi har kommit överens om att inte avslöja köpesumman men båda parterna är nöjda. Ja men det kan ju vara en, en, ja, båda sidorna kan ju vara nöjda med noll kronor också. Nöjd är nöjd. Nöjd är nöjd ja. Säger de att de är nöjda så är det inte alls det. Jag kan ju säga det. Ja. Säger de att de är nöjda så får vi utgå från att de är ja. nöjda. Aldrig bra när några äger allt, speciellt inte i globalistagendans agenda, fick någon det till här. Mm. Uh, ja, det var väl. Du är, alltid, du är alltid bra att det syns mm. att en äger allt. och kanske folk fattar lite snabbare ja. om det sen, sen är att andra har fattat att det kan vara bra att äga allt om man ska få det här på rätt köl eller kontrollera allt. Det är ju liksom en annan fråga och det är den frågan det här handlar om. Ja, så. ja. Det är Bol inga problem Bol Bol om en äger allt och, och bara delar med sig hela tiden och är helt transparent och öppen. Vad är problemet? Ja. Om, om nu Finland ska så glädjas åt någonting annat än att vinna över Sverige i hockey, då kanske de skulle ha en lite annan självbild ja. på så vis. Då kanske det är bra att upptäcka. Det är väl fan inte rimligt att svenskarna ska äga allting. här. Det är halva språket har de tagit och det kommer vi inte ens ihåg längre om, när länge sedan det var när de tog det liksom. Mm. Och så vidare och så vidare. Men det kanske är så att Finland ska stå upp själva om det nu är så. Att Skandinavien och Norden verkligen ska vara... Uppdelade så Uppdelade många. I, I två, mm. två sådana här tre sådana här lilleputtländer eller fyra då. Vi har ju varit inne på det förut. Ja. Det är ju dessutom tankegod som har flutit omkring länge att Skandinavien ska... Ja. ja. Samarbeta med. Det. Mm. Men... Ja. I praktiken har det ju aldrig varit något annat än Sverige på bra lång tid. Nej, och man, man skulle väl kunna säga så här att om man nu har lyckats ta telekominfrastrukturen och kraftförsörjning, naturresursutvinningen i eh, den större eller jättestörsta delen av eh, ja, den globala ekonomin. Mm. Hur stor är möjligheten tror någon här hemma att man skulle strunta i grannområdet? Närområdet. Det är sällan man börjar längst bortifrån och jobbar sig hemåt. Och... Men lite så ja. ja. Mm. Så, så har det inte hänt. Ja. Och så kommer vi till Ove Norbergs fantastiska inlägg här. Magnus Ronstorp blir ny ledamot i Sidas styrelse. Och, ja, det är terrorforskare Magnus i en av de tre nya ledamöterna i biståndsmyndigheten SIDA's styrelsen den mycket transparenta. Det viktiga är att skapa transparens, att se till att bistånden riktas rätt och effektivt, säger han själv då. Ja, det låter ju förnämligt. Bistånds och utrikeshandelsminister Johan Forsell säger att Ranstorp har en enormt lång erfarenhet av säkerhetspolitiska frågor och, och det, att den typen av kompetens behövs. Utöver Ranstorp har alltså Liberalernas tidigare partisekreterare Inga Larsson och Edvard Agrell, tidigare generalsekreterare för Kristdemokratiskt internationellt centrum, de kommer in i det här då alltså. och, och, och den här Agrell är alltså, ja, han har ett efternamn som förpliktigar i sådana här sammanhang och det behöver ju inte alltid vara till sakens fromma i alla fall. Var utåt sett. Hur, hur som helst då så... ja Jag tog upp eh, det, det jag direkt trodde då var en farfar då, men det kanske inte är det. Jag vet inte. Mm. Det kan det ju vara fast för barnen som Wilhelm Grell har, de, det är ju två tjejer. Och, och, men han kanske har ett barn i tredje för det här står ju bara om den han är gift med fortfarande. Han, han kan ju lätt ha hunnit med det där innan då. Mm. Mm. Ja, jag har, har Mm. Och, och Jan Götrich, Kristoffer Agrell, det är alltså Wilhelm så han föddes 18. I Lund död april 2005 var en svensk forskare i pedagogik och psykologi som var verksam vid militärpsykologiska institutet, MPI och försvarets forskningsanstalt <laughs> FOA och kan lägga till också Försvarsrationaliseringsinstitut, FRI, var han med också. Agrell är författare till flera svenska militära läroböcker med psykologiskt innehåll. Och, och Willem, han är ju han är i de här sammanhangen. Det är om de här, vem kan man lita på, spioncentral Stockholm och allt det här. Ja, och, och jag tycker väl i, i anledning av det här, tycker jag väl att Magnus Norell, en annan terroriststjärna, borde beredas platser också för den optiska tydlighetens skull när man ändå är i farten nu. Alltså. Men du håller på ja, why not? Man, han ja. kanske ska in någon annanstans för att belysa det med. Ja, för jag, jag, att... le jag, jag letade ju frenetiskt efter hans kopplingar till Margit Norell. Tänkte jag. Då. Ja, det kan man väl tänka Ja, mm. tänkte jag då. Men när jag det, jag hit, jag. det där gick ju torrt så Det, det, det mm. hittar vi ingenting på. <laughs> ja, Ja, jag tycker faktiskt här nu att eftersom det är Ove Nordberg här som, som för in den här äh, Agrellen så då kan han forska i det tycker jag. Så ja. kan han komma med resultat. Ja. Dessutom så är jag inte ens vän med på Facebook. Jag skickar den vän Ja, du, eh, krig och fred här är en sån här äh, sida som kör upp saker. Har ju faktiskt, eh, ja, den svenska syndafloden, på lackerna där. Mm. Och om Polen som land betraktat hur det har utvecklats över historien och så vidare det är ju rätt så viktigt i dagens ja, läge. Ja, ja, ja. Mm. Polen har en central roll i mm. Europas historia alltså. och, och det här är... Och, och inte minst då utifrån vad Axel Oxenstierna sysslat sig med för den tiden. Mm. Det här med våra mutoraffärer affärer alltså med Japan och så vidare. Vi sålde ju kanoner redan då på, på bred front långt ut. Mm. Mm. sådär, vi hade kommit längre än Norge redan där alltså. Mm. Så var det ju. Så, så va? Och, och, och det, det har nog fan satt sina spår alltså. Och jag tror att de här breven och de här dokumenten som Tucker Carlsson fick. Mm. Jag, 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 jag tror de var, ett var ju från 1648 och det är definitivt året för Westfaliska freden. Mm. Och nationalstaternas bildande den här sagan om hur ja, fantastiskt det var med en uh, oxenstjärnsk administration och så vidare. När de dyker upp alltså. Mm. Det verkar visas så... när, vi när vi fick länder som administrativa enheter. Ja mm. precis. Det är lite speciellt faktiskt. Ja precis och... som 1815 när två utav dessa Administrativa ja, enheter ja, blev neutrala. neutrala, neutrala. Ja, <laughs> tänka sig. Ja. Tänka hundra år innan och kom dit. Reine var uppe med tuppen och tog en GT i morse också. Mm, upp och hoppa så. torslo på trumma bror, det är dans upp i Valhall i natt. Alltså. Det kan du tro det ja, ja, faktiskt alltså. Mm. Och för er som inte har varit på några studentspex så är det här en klassiker i de sammanhangen. Ja. Ja. Ryska styrkor har, man har nämligen avslöjat ryska kärnvapenplaner nu. Men det dokument det, som det, det. Det, det trummas upp. Det trummas upp. Det är trummas. Upp, upp, det är upp. Ja. Mm. Ryska styrkor har övat på att använda sig av taktiska kärnvapen i ett tidigt stadium av en konflikt mot en världsmakt enligt läckta dokument som Financial Times har tagit del av. Det ska bland annat. Bara snabb, för du, du kan ju det här. Jo, alltså, militären säger ju att de inte har någon nytta av kärnvapen och militär nytta. Hur kan det då finnas taktiska kärnvapen? Jag inte. Man kan ju säga så här att uh, taktisk nivå det är lägre än strategisk nivå. Ja, mm. och, och, ja det kanske finns uh, personliga kärnvapen också, vad vet jag? Man vet aldrig. <laughs> det vet man ju aldrig. Det är ju de här orden. <laughs> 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 ja. Men carry on, carry on. Ja, ja. Det ska bland annat finnas, finnas beröra, det, det, det ska bland annat finnas, beröra, eller jag skulle säga befinnas, beröra scenariot av en kinesisk invasion i händelse av alltså. Det rör sig om 29 hemliga militära filer som upprättas mellan 2008 och 2014. Enligt bedömare som tidningarna talar med det är första gången som några sådana här dokument rapporteras om offentligt och visar att användarna av kärnvapen ligger närmare till hands sen Putin medgivit, tror jag det heter dessutom, offentligt. Ja. Dokumenten visar att tröskeln för att använda kärnvapen är ganska låg om önskat resultat inte kan uppnås med konventionella metoder, Ja, säger Alexander Gabuev, direktör vid Carnegie. Russia eurasia Center i Paris. Du behöver inte säga något mer egentligen. Men, men, men jag kan säga, Carnegie det är liksom ingen, det är ingen stjärna i kanten om vi säger som så. Det går att söka det, det det, på block. Det, det, det Det blir liksom kanten där. Det blir så här svart där ute då liksom. Uh. Uh, uh, det, så det, det kan man ju tänka på. Men, men det här formuleringen innan här då kan man väl säga så här att tröskeln för att använda kärnvapen är ganska låg om önskat resultat inte kan uppnås med konventionella metoder. Då undrar vän av ordning så här, det här önskade resultatet, vad är det för någonting? Då? Är det, när mm. man, när man då... det är labra och, ja, ja, och Och, och ja. Om man nu inte uppnår önskat resultat med konventionella metoder så skulle man, kan man alltså lösa det med kärnvapen mm. i mm. ett nästa steg då för att öka en effekt som man inte... Hur exakt är det här egentligen tänkt? Det är, det är tänkt både taktiskt och strategiskt verkar det. Ja, det är bara frågan om hur. Mm. <laughs> exakt så faktiskt. Ja. Ja. Och Ingen har väl missat att Sundsvall är i centrum för den moraliska resningen i landet. Och, mm. ja, det kan man ju säga. att Det är som en skål med, med botten längst ner och då är det med centrum. Ja, och, och ja, kanske måste allt rivas ner på botten då om allt är korrumperat. Jag vet inte. Eller ska vi börja bygga, bygga i luften kanske? Och, och det här är andra som Sundsvall och Kalkuttas verkliga moral och karaktär. Vad är det här för någonting? Och det här är i anledning av att Renewcell sökte om konkurs i måndags och, och ja, det, det var ju så uppåsat. så. vi ska lugna oss lite där för det kommer ju bli någonting. Det här är ingenting som är planer, planerat i förrgår och, och man satsar miljarder på, på olika grejer. Sen så finns det ingen förlängning. Det bara sker sig liksom med efterfrågan och grejer. Det ser vi nog inte Nej, det, det, det är inte så. Men nu är det ju också så här att det går liksom inte att stoppa in allt det här nya i det här gamla. Det vill säga Sundsvalls befolknings gamla mindset, den är inte mogen Nej. för någonting. Alltså. Det, det, det har vi varit inne på flera gånger ja, också. Det, det, fall... Ja, det är så släppa in en rävfarm i hönsgården. Liksom. Ja, så alltså, ge, ge en ny mekanik som är jättefin och rättvis till samma mindset så ska du få se dem köra sönder det fort som fan. Ja. Det är ju ja. som är hela jävla problemet. Och företagsåret i Sundsvall har fått en dyster start naturligtvis. Och konkurserna ökade med 75 procent då. Och... Ja alltså det där är och, och... Bolagsverket ligger ju häpnadsväckande nog i Sundsvall. Det är de som inte har tillsynen över krogarna. Alltså. <laughs> ja men det vet ju hur det kan vara här i världen. Ja, och som sagt nu har medlemsorganisationernas nya toppnamn Benjamin Dosa eh, åkt på Sverige-turné här, har varit i Sundsvallstrakten och, och ja... Skapat ens... förtroende för ja, det havererande ja, systemet. Ja, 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 ja. Mm. Och företagare behöver få bättre företagssägbarhet och fler ljusglimtar. Jag vet inte om de behöver få fler ljusglimtar innan de har fått tillräckligt mycket mörker. Så är det. Man kan väl säga att de ljusglimtarna ger större effekt ju mörkare det är. Så kan man säga. Mm. Och att de ska sitta i orubbat bo när de har betett som de har gjort genom alla tider tror jag inte. Det... Alltid Ja. Mm. Ja som sagt det här är ju... Det är ju... konsekvenser av vad man har gjort, inget snack om så. Mm. Och det är, väl det, så det är väl den insikten som gör att många mår lite halvtåligt. Ja, faktiskt alltså. Och ingenting blir bättre naturligtvis när den personliga ekonomin havererar. Ja. Men konkursen ökar med 75 procent. Det är varsel här och där överallt, hela land. det gäller hela landet. Är inte bara Ja, nej men vad ska man säga? Det, det, det ska bli roligt, ja, det ska bli ro, roligt det och det ska bli glatt ungefär, i landemeningen mm. i det här. Men, men, men det ska man ha klart för sig att Lerne Leidenordens och Klagen sa, Göte en gång, då, som var stor pöt. Ja, poet alltså. Ja. Och, och... Någonstans är det ju så att visdom är hela lidande. Det är bara så. Är så, det så. Så ju mindre man behöver gnälla för att bli allt visare, desto bättre är det naturligtvis. Ja, desto visare har du blivit. Ja, ja, precis så. Och, och den yttersta visdomen är ju att inte skapa mer lidande. Ja. Mm. Och, och stackars de. Den, den här alltså filosofiska materialismen så, som mm. uppvisas här och var i, i kommentatorsfälten. det det är inte bra på lång sikt. Det kan möjligtvis vara bra på kort sikt. Men det är... Ja. Vi måste ta vår egen eklut. Vårt Aha. eget stålbad. Det finns ingen annan väg. Det går inte att tro att det bara är alla andras fel och vi inte själva har medverkat. Vi kommer alla vara tvungna att möta våra tankar om vad vi gör dagligen och varför. Ja. Ja. Gen generalen Michael Flynn, han tycker att amerikanska valet är viktigt alltså. och Ja, konstigt. Eh, foj, foja, eh, ja, konfirmerar då att FBI och justitiedepartementet ja, har avslöjat massa fusk i valet 2020. Mm. 100 000 men det, alltså, det finns, ja. alltså Det finns ju så mycket material om att valfusk är borta så alltså, det är ju bara, bara löjligt att ens ta upp det längre. Ja, det. fast vi måste nog göra det i alla fall. Ja, jo, jo, fan. det kan vi nog. Det kan, det kan, det kan det, vi, det nog, vi nog inte ja. överlåta till de vi bedömer pyssla med upplysning på en, en något mer banal nivå. Det tror jag inte vi ska chansa på. Det verkar dumt. <laughs> mm. Vi kan absolut nämna det. Ja. <laughs> ja. Men just huruvida det förekommit eller inte. Ja. ja då får man väl säga det igen. Inga tecken på sabotage kan man säga också. Och, och det kommer ta flera veckor i trafiken att på Malmbanan mellan Björkliden och Riksgränsen. Räler. Jag vet inte, räls kanske inte ja, men sliprar och kontaktledning är skadade men det finns inga tecken på sabotage eller annan yttre påverkan. Och i, idag kommer vi fram till det här, vad, vad är egentligen det här alltihopa? Vad är viktigt med Sverige och så vidare? Det är den ostvästliga ja, logistikmöjligheten ja, logistikmöjligheten. Alltså. Vi utgår ifrån naturresursflöden och då är det transportleder. Mm. Då har vi vägar och järnvägar och lite vatten också. Mm. Ja. Ja, men så är det ju. Och sen ser ju grafin ut som den gör, och vägnätet och togbana. Ja. ja. Och sen är det ju så. Ja. Eller vad fan ska man säga? Ja, men, men då blir ju den här frågan också då. Ja, hur var det nu med logistiken för infrastrukturella ja. funktioner i ostvästlig riktning? Hur är de här bra? Är de tillräckliga? Hur kommer, det sig? hur kommer det sig att Malmbanan går sönder hela tiden? Lyckas man inte räkna ut att man måste laga no någonting? Det kanske finns F flera likartade fel på flera platser. Gör man inte sådana kalkyler? Ju... Är det så billigt eller vad det beror på? Man har ju i alla fall lyckats göra sådana kalkyler förr. För det har ju fungerat jävligt länge att köra man där uppe. Ja men lite så va? Men helt plötsligt så fungerar det tydligen inte längre. nej Oh, oh. Man, man, man kan, jag, jag la upp det här då. då. E14 Ljungan Atlantfibern och järnvägen ligger med en radio på ungefär 200 meter take, då. Mm. Ja, ja, i Stöde. Vad var det för strategisk geni, geni som såg till att det blev så? Oh, när de grävde ner den här jävla fibern alltså. De jobbar ju dag och natt. Med, eh, det var hur mycket grävmaskiner som helst längs E14. Det var ja, jättebråttom. Ja, ja. Mm. Men kom man inte på då liksom att det här skulle kunna vara... För, för om vi nu ska kolla... Om vi tar det här caset nu som alla, för alla som det ska bli krig om. då. Mm. Mm. Hur, hur har man tänkt sig försvaret av stödet till exempel? Då? Mm. Jag menar, det är bara att blåsa bort det där ju. Ja man måste ju vara medveten om att det där är en viktig så man måste ju tänka på att kunna försvara den, det, det tycker jag. Hur, hur stor verkansyta är det på en sån här sarmat historia med tio spetsar? Jag kommer inte ihåg siffrorna men det var något större än i medelstor svensk story. Ja det var rätt mycket större va? Ja fan tio sådana där, det var, det var stor, ju hela det var, Ja, Mm. Det, det, det täckte lika stor yta som mm. När det gäller förur Hur stor är chansen då, och den kan vi inte försvara oss mot? Nej. Hur, hur, är det ingen, ingen liksom möjlighet att kanske ryssarna kommer på det? Att, då det sät, då att de sätter vill... vi en sån i Stöde, men sätter ni kyrkan då? då? Mm. Ja, den ligger mitt i djungan mm. ja. Och sen lär det inte hända så mycket mer. Det finns ingen järnväg, det finns ingen E14, det finns ingen Atlantfiber. Ljungan mm. börjar väl rinna där den ska så småningom i alla fall, men det andra är nog borta. Mm. Ja. Va, vem, var, vem var som var som geni som gjorde det där? Men det spelar egentligen ingen roll, för det, är inget sånt, det finns inget sånt geni. Det är nämligen meningen att det ska vara så. Det är meningen att det ska vara så lätt. Mm. Det har aldrig varit meningen med någonting annat. Det är nämligen så att de som motverkar den djupa staten, de har ordnat det där. Det är därför det ser ut som det gör. Och redan för länge, länge, länge sedan, ja, då var det dags att börja alla de här grejerna. Det här är inbyggt i vårt samhälle för att avslöja, exponera, skapa optik kring var den djupa staten är för någonting och vilka som den håller på med. Mm. Så kan man absolut. Det är inte så att han kom till jobbet en dag, I, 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 nej, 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 2017 där och kom och, och sen satte sig ner en stund och, och, och funderade på vad ska jag göra på jobbet. Nej, och det är ingen slump att det finns liksom intervjuklipp med Donald som är fan 40 år gamla där han får frågan om han kan bli Amerikas president. Mm. Och han svarar som han gör. Ja, Ukrainas president tvättar pengar som tilldelas av Europeiska unionen och, och det är väl inte så mycket ja, ja. att snacka om, det gäller barnorganisationer och så vidare. Nej, det, det, det behöver man inte orda så mycket om. Sen kommer en rolig rackare här och här, här, här vart det en vild diskussion alltså, för jag tyckte att trovärdigheten i den här låter ju sådär. Alltså. Men, ja. men, men, men jag tyckte det var så roligt i alla fall så jag var tvungen att skriva det här. <laughs> ja. <laughs> men jag, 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 kunde det. jag var tvungen att lägga till vi och, får och, och, och att det här behöver verifieras en smula. Alltså. Ja, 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 precis. Ja. Men ändå så vore det ju kul då att rabatterna blommar redan i februari. Calcutta, det gör de alltså inte. Det kunde vi se. Ja, men det kunde vi se där uppe då, va? för det här, den här deprimerande artikeln om miljön då i Sundsvall, eller som mm. som tråkiga beskeden och allt det, det Behovet av goda nyheter. Ja, men så där. Och, och Sundsvalls tidnings bidrag då till den här historien utvecklingen då för av befolkningen och folkbildningen alltså. Det, det är sånt här, vilken kändis är du lik? Och så får folket uttala som om det. Det är nivån i Sundsvalls tidning ungefär då. Mm. Det står inte... Jag önskar jag säga emot det på något sätt, men nej. Ja. <laughs> det är så. Ja, ja. och, och ja, man, man, vad fan ska man säga? det. Ja det, är lite... det som jag fann lite lite eller ja, positivt då för min egen del så det är att Gerard Butler och Ally McBeal vet jag inte vilka det är men Jens Hetfield han spelar gitarr i Metallica i alla fall så jag visste en utav de här kändisarna. Så... Ja. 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 Men och... vi vet olika saker. Så är det. Ja. Han kvävdes i alla fall av en groda och hittade på skit kommenterade Stoltenberg återigen Macrons ord om utplacering av NATO-trupper i Ukraina. Som sagt, ja. Milfantry är ålder. nu måste alla komma med ursäkter för honom, tillade NATOs generalsekreterare. ja men alltså, det var lite fyndigt sagt tycker jag i alla fall. Så jag delar det. ja jag tror det ärligt talat inte att där stod och kallade makaroner för minst hans. <laughs> Hur sa det? <laughs> tror du inte det? Nej, jag gör fan inte det. Men det det sagt. Det vet för, du inte? Det eller, vet inte du? Nej, inte bara det. Det är möjligt. Sådana är tiderna nu alltså. Ja, ja, ja. ja. Det är fan helt makalöst. Och så kommer det ju en sån här intervjukommentar då, eller kommentar, bra intervju om Nato bakom kulisserna. Och, och nu har jag inte jag hört den här intervjun, för det första, för det andra så, om man kan väl säga så här att just det här som jag tog upp initialt och inledningsvis, att det finns massa olika roller inom den här folkbildningen och det är inte liksom, det är ingen värderingsgrej. Det är konstaterande liksom... av fakta, alla befinner sig på olika nivåer. Ja just det, och då, det då kanske det behövs Sånt som bakom kulisserna. Naja. Vi är alla här för att komplettera varandra. Ja sån... Och oh, det, det, det är lite grann som jag, min bedömning är att gå nu, eller jag tycker vi måste ta upp det här fortfarande då kanske att det varit valfusk. Jag håller oh, nej, om det. Är med nej jag ska... det gör du inte alls. Du ska tjafsa emot det. Men bra intervju om Nato bakom kulisserna och bakom kulisserna är väl en sån sida som ibland är lite väl yvig kanske. Eller kanske lite väl simplifierad, så kan vi säga också. Ja. Men, men det, det, den fyller sin roll i alla fall, för den drar till sig mm. människor som, några av dem kommer att knalla vidare i det här. Ja. Och, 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 och då ska man säga så då ska Conny vara glad att han inte behöver säga vad de säger, väcka ut och väcka in. Mm. Men jag är glad för det. Ja. <laughs> jag är glad för det. Ja, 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 ja. Guvernören i Cherson, han är inte glad. Han, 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 I saldo han säger att Silenski måste svara i en offentlig rättegång för morden på invånarna i Cherson och förstörelsen av regionen och att han själv är redo att vara ett vittne till anklagelserna. Och, och ja, vad konstigt. Och då får vi en riktig underbar kommentar Vilken Ja, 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 öppan, ja, jag, ja, ja jag läste det och tänkte. Jag känner, jag känner honom i verkligheten också dessutom. Se det, ja. Ja. Ja, tack. Ja, men, men det, det, det går tungt här och var här i världen. Så är ja. ja. Och Armenien då, som gamla tyngdlyftarnationen, blir man alltid deprimerad att jag, jag har en kompis där som blev helt deprimerad när oh, Vladimir Klitschko visade sig vara världens sellout. Liksom. Ja, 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 visst. Och, och helvetet han höll på att... Det var ja. några styrkelyftare alltså? Nej, det var, det var en kampsportgubbe där som... Kampsport. Ja, visst. Det är ja, det håller på med lyftning också. Men, men alltså, ja, mycket, mycket deprimerande att se att Klitschko hade sålt sig. Alltså, det var hela världen. Var men ner och det är deprimerande ja. att se sina... Idealsatta idoler Ja, det, det. det är, det, det är svid. Och ja. det ska Nej ja, men så var det med det lilla, lilla helgonet Det alltså. är tillfället till att bevisade. Vi ja, det lilla helgonet det, så var det med det mm. lilla helgonet. Det är ju bara så alltså. Och här då statschefen då för Armenien där ana, alltså Anatole Pisarenko olympisk styrnglyftare Hela hans approach Förändrades i mina ögon helt plötsligt där. Det här är ju värsta fähunden alltså. Ja, och, och, och då kan man väl säga så här då, att inledning, inledningen på den här lilla drapan är att även Kievregimen bleknar i jämförelse med Geravan-regimens förräderi. Och Vem Zelenskijen är har han uttalat att han inte kommer att genomföra minskatalet öppet och upprepade gånger alltså. Och, och, alltså. Han kommer inte snacka skit överhuvudtaget någonstans alltså. Armenien, vår tidigare allierade, är nu oförmögen till ens en sån mycket villkorlig nobelitet, ändrar det där till eftersom det är Nobel och det här handlar om Ja det område där hon fanns. Ja, och ja, Baku ligger där borta. Ja, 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 ja. Kanske. ja. Så. Och, och, ja, jag vet inte vad man ska säga. Att det behöver inte så mycket i för det, det kommer spelas upp mer alltså. Mm. Och USA hotar turkiska banker med överhandel med Ryssland. Och, och det kan man ju tycka är lite konstigt. Turkiet blir väl kanske, jag, jag är inte säker alltså. Det är jag inte. Men, men att det vid någon större nödvändighet skulle vara på så vis att Recep är och Erdogan tycker det där är jättebra, det vet inte jag. Nej, det kan man ju inte veta. Nej, det kan man ju inte veta. Man kan ju tänka sig att han tycker det är mindre bra. Ja, men så kan man ju tänka sig. Ja. Och skulle han få, få ja, stöd i ryggen av någon då som kanske tycker att det kan bli någon som kanske blir utsatt för mobbning. Någon från Ungern? Ja, kanske det. <laughs> jag, gjorde, jag gjorde ju en akronym där av de två. Alltså. Jag tycker det var jättebra, alltså. ja, det ja. var helt, den tyckte jag var jättebra. Ja, faktiskt. Ja, mm. det är klart. Ja. Det är ja. här är då Gorb. Mm. Ja, faktiskt. Jaha, det har framkommit eh, information om innehållet i dokumenten som Putin har givit till Tacke Karlsson under intervjun. Dessa dokument innehåller fem kopior av meddelanden till tsar Alexej Mihailovitj från Bogdan Kme Kmelnitsky daterade 1648, 1649, 1654 sedan Perejaslavfördraget eh, daterat 1654 och en vädjan från Bogdan K Kmelnitsky till den polske härskaren daterad 9 januari Kasimir. Jaha. Vad kan man säga egentligen om det här? Det här verkar ju vara precis som när den, inte då någonstans den svenska syndafloden löper ut och Axel är i farten och det är, ja. är vi där igen ja. Hänger ihop det här tro? Möjligtvis. Ja, jag vet inte. Nej, inte jag heller. Han... Han... Nej. Jag kan veta det, jag är svensk. Ja, nej, jag vet inte heller. Faktiskt. Det. Ja. Här sitter vi ju inget vitt. Nej, så jag. Precis. Ja. Det är konstigt du, hur det kan bli så här hektiskt. Ja. Kr kriget i Ukraina förändrade Sverige, men inte Trump. Ja. Det är jättekonstigt alltså. Ja. Ja. Det verkar som att det är en Väldigt märklig strategisk planering och opinionsbildning där. Alltså. Precis som man ska förstå det här nu kanske. Kriget i Ukraina förändrar den svenska säkerhetspolitiken men den har inte påverkat Donald Trump. Han älskar Sverige både före och efter. Ja, Alltså där Sverige kliver in i Nato när USA kan vara på väg ut. Ja, ja. det vet man ju inte. Det var mitt i primärvalen och mannen som var på väg att bli republikanernas presidentkandidat hade bestämda åsikter om USAs säkerhetspolitik. Han tyckte att Nato kunde vara bra att ha, men han var kritisk till hur fördelade, eller fördelades i alliansen. Eh, Ukraina är ett land som påverkar oss mycket mindre än det påverkar andra länder. Att jag svettas beror på att jag har feber kan jag meddela också. Ja, ja det vet jag inte. Det var ingen rolig dag. Ja, men det är inte så farligt. Sådär. Och eh, ja, Ukraina är alltså ett land som påverkar oss mycket mindre än det påverkar andra länder i Nato. Och... Ändå är det vi som gör allt det tunga arbetet, säger Ronald Trump, och de gör ingenting. Det här uttalandet gjorde han under hans första presidentkampanj vid ett möte med ledareaktioner på Washington Post av alla tidningar, den som ägs av Jeff Bezos, ska man kanske komma ihåg också. som den... Ja, precis. Vid den tidpunkten hade Ryssland annekterat Krimhalvön. Den 24 februari 22 inleddes den fullskaliga invasionen av Ukraina. Kriget fick Sverige att ändra kurs radikalt i säkerhetspolitiken. Men det rubbade inte Donald Trumps inställning till internationella relationer. Nu kandiderar han återigen till presidentposten med utfall om hur ryssarna kan göra vad i helvete de vill med NATO-länder som inte satsar tillräckligt stora resurser på försvaret. Trumps hållning kan sammanfattas som både konsekvent och oberäknelig, både logisk och nyckfull. Ja. Konsekvent oberäknelig. Mm. Ja. <laughs> Överraskningsmoment kanske. Kanske det, kanske. Att ja. <laughs> <O ena, laughs> det var kul. Å ena sidan är kritiken mot Nato sedan många år en del av kärnan i Trumps budskap till väljarna. Han har lovat att sätta USA först i alla lägen. I boken “The American we deserve” som kom redan 2000 kritiserar Trump de enorma kostnaderna för USAs trupper i Europa. Han kan beskrivas som en klassisk realist som tolkar världen som ett nollsummespel. Realister har inget emot pakter eller lanser om syftet att svara på yttre hot och upprätthålla en maktbalans. De avfärdar liberalismens och idealismens idéer om internationellt samarbete är bra för alla. Eh, Trump är och förblir övertygad om att andra länder åker snålskjuts på USA i säkerhetspolitiken. Jag måste komma tillbaka till det här. Men de avfärdar liberalismens och idealismens idéer om att internationellt samarbete är bra för alla. Nu måste jag fråga eh, då så här. Det i så fall innebär väl implicit att Alltså ska det vara bra för alla då kan det inte vara bra för den djupa staten, kan vi vara överens så långt? Och med jag andra ord i, i det läget då finns alltså inte den djupa staten och den kan inte heller finnas. För då blir hela teoremet alltså kring ja, det här djupa... med liberalismen, det blir helt ohållbart. Ja, ja djupa staten kan aldrig vara sams med alla. djupa staten kan fan inte vara sams med sig själv Nej, det kan den inte heller ja. och det, är, det är så Men, och, och det blir så extra tydligt här när man, man liksom Avfärda liberalismen och idealismen, då, Filosofisk idealism? Alltså altruism. Mm. Skulle det vara någon del av det här då menar de? Okej. Okay. Alla Men, på. Menar de det så har de fel. Ja det, det är ju lite grann så. Det kanske är det man ska inse när man läser det. Ja det kanske är det va. Det skulle ju kunna vara det i alla fall. Å andra sidan har han och hans medarbetare sänt mycket motstridiga signaler om vad de vill med alliansen. Ibland heter det att NATO har betydelse, ibland hotar Trump att lämna organisationen. Donald Trump i ett möte med NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg, och bild och allting där. Jens han sa kanske inte det där om makaronen, det var ju kanske så. <gör> <hör> det var lite fult av mig att hålla på så där kanske. Jag tyckte det var roligt. Ja, men jag tyckte det också var roligt. Jag ska, jag ska, varför det? Ska jag läsa vad hon skickade här? Hon är ju lite rolig, så är lite gullig på det sättet. Jag, jag, hon, hon skickar den där. Jag ska bara sitta den också. Där är hon. Uh, ja. Jag fick ju den där då, så jag skrev så här, och, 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 och jag, jag skickade ett nja, liksom och så lite så där, skrattgubbar sådär. Och sen skrev jag en till, och så jag, är du verkligen säker på att han uttryckte sig så alltså? Ja, ja, nej, nej, jag skickade bara vidare från någon annan bara, så där, ja, och, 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 och sen var det paus och skickade han en lång, vanlig standard, allvarlig. Och så kommer det så här, vet du? På morgonen har inte jag tid att analysera allting utan bara skickar iväg till dig. Det är din uppgift att, att spola bort skiten. Ja, det kan du ha. Ja, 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 ja. Du fungerar som reningsfilter. Ja, ja. Filtrerar av verkligheten. Ja, fast jag blir jävligt konfunderad när jag får liksom folk länkar till mig sånt som jag har postat liksom. Jag har varit först. Med. Ja, så, det, det vara, ja. Det, det, ja, men det kan vara så. Mm. Ja, ja. Nu fortsätter jag vi här. Är det här, är det här nu, nu, ja. nu spårar vi ur här igen alltså. Ja. En annan tolkning är att Trump grundgräver alliansen. Ja, jag vet inte. Kan det vara tanken? <laughs> ja, undergräver alliansens existens eftersom man svajar om de mest grundläggande principerna. En attack mot ett medlemsland är en attack mot alla. Och Det, det, det är ju inte så riktigt heller, men det kommer vi tillbaka till. Så sent som i december förra året antog den amerikanska kongressen en ny lag så, som förhindrar att presidenten ensidigt tar USA ut ur Nato. Men, men det hindrar inte att Trump sätter samarbete på sparlåga. Enligt ett reportage i tidskriften Rolling Stone från oktober förra året har Trump gjort klart att han inte vill ha några NATO-älskare i Vita huset nästa gång. Den tidigare säkerhetsrådgivaren John M the Mustache Bolton i i idag profileras trumkritiker är övertygad om att ex-presidenten vill lämna alliansen. Hans mål är inte att stärka Nato utan att lägga grunden för att dra sig ur, sa Gevolten till polit politiksajten politik Politico. Kritiken... Mannen, liten mustaschen. Ja, ja, för fan, alltså. mm. <laughs> ja. Och, och det där är finns en jävla bra, ett klipp då på Youtube som ni måste titta på på med om och, och det handlar om Don Fry. Och, och Ni kan googla så här, Don Fry, must, -E, mustasch. Det är bra. Och, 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 och ja, ska, ni kan, Annars kan ni skriva till Kemstjärnrock också. Så de, så hittar ja. Hans mål är inte att stärka det här, utan att dra sig ur. Då. Och, ja. Det är fler i det republikanska partiet som tycker att isolationism och nationalism sprider sig. Liksom och Det vill de alltså. Ja. Det minsta man kan säga är det här i alla fall sammanfattningsvis i Svenska Dagbladet gällande Sveriges nya säkerhetspolitik blir mer osäker om Trump vinner presidentvalet i höst. Och, och tänk... Eh, kan det vara en plan? Allt det här som jag inte, Nej, jag, jag, vet inte det. jag vet inte heller. Jag vet inte heller. Alltså. Du ställer jättesvåra frågor. Ja, idag är det komplicerat. verkligen. Ja, men, så, ja. Faktiskt. Ja. Ja, men lite så det är det ju. Extra krångligt tycker jag. Ja, och, och sen var det ju en sån där halvful grej, med, jag gjorde ju två sådana igår tror jag, med Benjamin Netanyahu då. Och, och han angående Jakob Rothschild då, som har ja, just det, var salig hädangången. Jag skrev ju ja. lite kryptiskt där att ja, kanske någon vill säga något sånt. Men idag gick Benjamin Netanyahu ut i alla fall, med. han, han kände sina, eller, sände sina djupaste kondolenser till Rothschild-familjen över den här hädangången av Jakob Rothschild då. En världskänd filantrop och stor supporter av Israel. Och man kan inte hålla på som jag gör bara. det, blir, det blir, nej. nej, det går inte. Det måste finnas något. För att finnas även, även om det är lite kalanka över det här. Då då. Men, mm. eh, ja, under 2021 århundradet så ja, fortsatte han med det här. Då, för den här familjens fina traditioner alltså till den judiska statens välgång. Ja, och... Hela och, och... trupper, hela hugen. The, the israel, det är israel... där här är konstigt. The people of Israel. tror du det var the Jewish people. Tror jag skulle vara. Ja. Har, har de slutat med det? Har han slutat med det kanske? då? Det var lite märkligt, men, men då ja, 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 faktiskt. Eller han kanske vill inte vill höra det med Slomo the invention, invention of the Jewish people. Vill han, han, inte höra kanske inte vill, han kanske inte vill att det ska fokuseras på just ja, det. Ja, De är i alla fall evigt tacksamma, den israeliska befolkningen, säger vi då. Eller the, ja, israeliska folket. Det, det där är ju svårt, alltså. Det, ja. Ja, speciellt på engelska är det extra krångligt med mm. det. Här. De distinktionerna. Men det, det, det är ju därför det har gått klart så att säga. Jaha, Trump vinner Republikanernas primärval i Michigan och nyhetsbyrån AP, det här är samtidigt som nu alltså, förklarade både Trump och Biden vinnare av de båda primärvalen på sekunden när vallokalerna stängde och de har inte räknade rösterna. Alltså. Men, men jag vet inte, kan det vara en tanke men det? Är kanske inte det är meningen? Eller? Är det de som ska förklara vem som har vunnit? Nej. nej, så det, det var väl kanske en poäng. som... De ska du... möjligtvis göra när resultatet är färdigt, ja. men inte nej. När resultaten började ticka in var övertaget för 77-årige Trump och 81 Trump, det är alltså res på respektive planhalva då, alltså republikaner och demokrater. Eh, då var de stort. Alltså, om inte Trumps många rättsliga problem sätter det hinder i vägen lär det bli han och Biden som möts i presidentvalet i november. Ja, det kan man väl säga att då låter det precis som att eh, det är rättsliga problem för Biden och dessutom är han bortlyft från mm. presidentposten. Och det är, väl... Den är också hans rättsliga problem. Med... Men det finns andra i hans krets som... Ja, mm. ja, och alla hans eh, förehavanden kommer nog inte sorteras bort, det tror jag inte på. Men det är möjligt. Ja, det, är det är möjligt. det Är han ja. Medan... ja, så alltså så han inte kommer ihåg ens vilket håll han går åt? De är... Nej, precis. Det kan ju dras dit. Mm. Med, nära, med nära två tredjedelar av rösterna räknade Republikanernas primärval ledde Trump med drygt 68 procent mot knappt 27 över då, för, förra FN-ambassadören Nikki Haley, den enda kvarstående medtävlaren till Trump. Det, det blir Trumps femte seger i primärvalen av lika många som hittills hållit och utsikterna för Haley att i Republikanernas presidentkandidat i valet i november ter sig som om möjligt ännu mindre än tidigare. Joe Biden hade med drygt hälften av rösterna räknade i Demokraternas stöd av mer än 80 procent. Två andra kandidater samlade cirka 3% procents var dera. Det blir inte så mycket annat kvar nu än att ta den här vägen över eh, ja, vicepresidentsvängen där och ta in en ny part. Mm. Och det får man väl se om det blir Gavin Newsom eller vad det blir. vad det ska bli på slutet det får vi nog eh, sammanfatta som Big Mike. va? Ja det passar liksom det, det, det passar ju jävligt bra om det blir det ur vårt perspektiv. Ja och, och att de har missat den planeringen, ja, jag vet inte. Nej. Men, men... Det, här, det här ska ju till Obama och det ska vidare därifrån sen också. Ja. Och via Hillary och det fan det är mycket. Så. Nej men du. Äh. <här> eh, nu var vi farten upp, så nu är det klart alltså. <här> <Nu är här> ja. Ja men det som kan oroa Biden-lägret är klart är att klart över 10 har röstat för Demokraterna, men utan att förorda Biden eller någon annan. Det, det sker efter en kampanj i Michigan, en delstat med över 300 000 invånare med rötter i arabländer. De uppmanar väljarna att rösta så i protest mot presidenten och presidentens hantering av kriget i Gaza. Ja, det kan man ju tänka sig. När hälften av rösterna hade räknats i Demokraternas primärval hade över 60 000 röstat utan att ange kandidat och antalet antas öka kraftigt när räkningen är klar. Jaha. Jaha, då måste de ju få fram en riktigt bra och då vill ju till att inte den sista dagen blir ja, tagen med fingrarna i burken för att ha gjort något dumt. Nej ja, det hade ju varit olyckligt. Ja, det är det som klippt och skuret för en person där här skulle jag säga. Michigan ses som en av de stater där majoriteten lätt kan svänga mellan partierna i presidentvalet. I valet 16 skilde bara 11 000 röster mellan Trump som vann där och demokraternas dåvarande presidentkandidat, Heller Clinton. I valet 20 var skillnaden 155 000 röster till fördel för Biden mot Trump. Nästa vecka, den 5 mars, hålls primärval i 15 delstater och i ett amerikanskt territorium. Det sista är något oklart för mig vad det är för någonting faktiskt. No. Mm. Ja. och makaronens tuffa ord ger eko. Försöksballong skriver man i Svenska Dagbladet för lite skademening Eller hur man ska se det. Mm. Ja, frågan är ju vad makaronen egentligen gör. Ens. Så är det ju. Han trappar upp. Precis. Ja, det gör han. Det gör han. Ja, Jakob fick ju Hederslegionen och, och hans företrädare, Namne då, de fick en, Tyska örnens stora kors. Och, och Jakob fick ju det där 2019 och eh, företrädaren där fick det där 39 Nej det var 1941. Ja, det, var... 19. det är redan fem år sedan han de fick det alltså? Mm, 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 mm. Ja. Ja. Det var under toppmötet i Paris inför ett 20-tal regeringschefer som världen, Emmanuel Macron skärpte tonen. Det finns ingen konsensus idag om att skicka marktrupp på ett officiellt sätt. Men ingenting ska uteslutas. Vi kommer att göra allt som krävs för att se till att Ryssland inte kan vinna detta krig. Presidenten påpekar ja, hur förhållningssättet till Rysslands invasion förändrats under de två åren. Många runt bordet där vi sitter sa då att vi kunde bidra med hjälmar och sovsäckar. Nu säger samma personer att vi måste skänka fler långdistansrobotar, flygplan och stridsvagnar. Vi måste vara ödmjuka och inse att vi hela tiden har varit 68 månader försenade, sa makaronerna. Sveriges första bidrag var 20 miljoner kronor till Röda Korset, påminner överstelöjtnant Joakim Paasikivi om. Ja, han tillägger att Finlands sak är svensk. Nej, det gör han inte, men han tillägger att makaronen drar ut linjalen så långt det går när det gäller att framhäva hur starkt väst värderar demokratiska värderingar. Det ska främst ses som en signal till Ryssland om avskräckning och ett sätt att förhindra fortsatt rysk aggression. Det vore dumt att utesluta någonting, inte minst för att påverka Rysslands planeringsperspektiv, säger pa -si Ja Tysklands förbundskansler Olle Scholz har sagt att en inblandning är otänkbar. Han, ja, den tvehågsne Schultz, står här, den tvehågsne Schultz, <laughs> tve -schultz ja, har donerat avsevärt mer krigsmateriel än Frankrike. Det visar att linjerna inte alltid är raka inom politiken. Nä. Natos tidigare generalsekreterare NATO Anders Fogh Rasmussen luftade tidigt under kriget att att allierade styrkor skulle ta över västra Ukraina och säkra påfyllningen av ukrainska soldater österut. Jaha, ukrainska soldater? Alltså, eller var det i Eller fall menar karln? Ja, det är lite oklart det här. Ja, när det gäller granötterna i alla fall, då vet vi i alla fall att då, då påverkas det helt konstigt. Därför att Ryssland på, kan tillverka tio gånger mer än vad hela NATO-kollektivet kan göra på samma i, tidsenheter. Ja, hela NATO-kollektivet. Ja, det, tre, 30 gånger mer än USA. 10 mm. -tio. Tio gånger mm. hela. Tio gånger mer? Hela väst, hela det väst, väst kan jag säga det är inte, det är inte bara det är hela väst, faktiskt. Okay. Så, ja. Det, ja. Mm. Och Det gjorde ju ingenting bättre. Nej, nej, nej. nej, nej. <rätt> och det, det, det fina med det där är att det är ju, det är ju granaterna som är... Äldre det är inte riktigt lika... Men, det är inte, men, man måste göra ha såna. Men, men, mm. men samtidigt är det ju så här, liksom, om du bara hinner ställa dit dem först. Liksom. Mm. Mm. Och, och, och sen är det bara att, att malma på där. Alltså. Ja och så länge det regnar granater där borta då händer så... inte så mycket mer. Nej liksom. då gör de inte så mycket där borta. <laughs> mer än här, Då har de sysselsättningen då, så att säga. De, de är upptagna. Ja. Mm. Vilket ja. är lite på poängen med att göra så. Ja och öka risken för tredje världskriget efter Makaronens utspel? Nej, det han sa inget med NATO att göra. Det, det är en senare fråga hur man ska få ihop en koalition eh, om det varit, eh, må, som det varit måttlig entusiasm för. Vad blir Rysslands svar på det här? Ja, Medvedev, eh, ja, tidigare rysk president och vice ordförande i Rysslands säkerhetsråd, Sen 20 då, eh, kommer förmodligen att framföra ett nytt kärnvapenhot, säger ja. Ja, men du, alltså ja. Öka risken för tredje världskrig efter Macrons utspel? Nej, han alltså sa inget med NATO att göra. Det är en snor... Hur kan makaronen uttalande om boots on the ground mm. i Ukraina? Som Inte ha med det? NATO -gör. Inte har med att göra. Hur fan lyckas man få det till det? Jo, det ska jag tala om för det, det finns ju en liten utväg där alltså. Mm. Mm. Och En sån har ju Frankrike, det är främlingslegionen. alltså. Mm. Mm. Det är legoknäckteri på stor skala. Mm. Tänk att det är just Frankrike som har de som gör så ja, kan Man ju <håll> säga. <håll> <håll> man ju kan säga så här, att... Och, och, ur det perspektivet ska man väl inte heller helt undandra möjligheten att är det där en styggelse egentligen i en civiliserad värld? Det här med att ha ett eget litet legoknekteri som man skickar runt ner ibland kolonierna så här i Afrika? Det kan man ju säga, det är ju inget humanitärt, det är dåligt. Mm. Det, är... det är inte altruistiskt. Nej, det är det inte. Nej. Det, det, det är helt säkert. Men, men samtidigt så måste man ju säga, hur får man stopp på det där liksom? och Om du säger så här, vi lägger ner er, och då kommer ju naturligtvis cheferna där på den institutionen säga, då åker vi hem. Mm. Och, och i det ligger implicit någonting mer än bara att de ska resa. Ja, sådär alltså. Mm. Nej, modellen måste ju bli att använda dem till sin egen undergång. Ja, typ mm. så. Mm. Ja. Han vill inte, inte ens makaronen vill ju ha hem de där alltså som inte har gjort något. Mm. Där. Ä, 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 ä. Mm. Nej, han vill gärna ha dem någon annanstans det... än där han är. <laughs> ja, ja, och ingen skulle mm. förmodligen bli gladare än vad han blir. Och, och, om legionerna hamnar i Ukraina en stund. Jag är säker på att han kan bidra till att något för rysk del. <laughs> <laughs> Nej men lite så va. Mm. Ja. Det här är avrustningstider det måste man göra klart för sig alltså. Mm. Oj oj. Och... Han är kanske lite friare mm. i sitt handlingssätt nu när Rothschild har dött. Ja, ja, ja det, tror jag är det. det har du rätt helt. Mm. Så är det. är slog det. mig. Mm. <laughs> ja, en, en USA-ledd allians sanktionerad av FN utkämpar Kuwaitkriget 90. 1991 sen Saddam Hussein i Irak hade invaderat landet och lagt beslag på landets omfattande oljekällor. Men, men det var mer en avgränsad operation och går inte att jämföra med kriget i Ukraina konstaterar överstelöjtnanten eh, Jörgen Elving. Han kallar Macrons utspel för hypotetiskt men nämner ett substantiellt nederlag för Ukraina som en möjlig anledning till, ett in, till en ingripande koalition. Bara vad ska man ingripa mer då utan att det blir Problem. Jo det blir den franska främlingslegionen till exempel. som, ja, Och sen är det ju naturligtvis Blackwater och de här vanliga då. Men jag vill säga, det, det är väl lite upplagd för en händelse nu som leder till... Ja det måste nog till en sån här slutsanering på legoknekteriet här nu först innan det händer någonting. Och det här, ja... Det följer på kriget, det följer, idag, följer idag, kriget på daglig basis och refererar till ett dekret som Vladimir Putin utförde samma dag som Sverige blev NATO-medlem. Mm -hmm. Ja, visst så klockan här kanske? Jag vet inte. Det följer på försvarsminister Schäuges uttalande från juletid om att åtgärder om vedergällning krävs då de båda nordiska länderna blir medlemmar. Det västra militärdistriktet blir uppdelat mellan Leningrad, som det heter, ännu heter militärt och Moskva. Den norra flottan och Kaliningrad ska tillhöra Leningrads distrikt och truppuppbyggnad utlovas. Hur nu ska det gå till, säger han. Jan Hallenberg, expert på USAs utrikes och säkerhetspolitik, liknar Macrons utspel vid en tankemässig försöksballong med tillägg att tröskeln är väldigt hög för amerikanskt deltagande. Uh, utspelet är ett i tiden, Vad ska vi göra? Och samtidigt en varning till ryssarna. Men jag kan inte se att fransmännen har den förmågan, säger han. Nej, det kan inte jag heller. Det enda jag kan se att de har förmågan till att skrota sin egen främlingslegion under så... Ja, gyn... Med så, allmänt, lite all, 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 med, allmänt, med så lite allmänt mänskligt lidande som möjligt. Och om nu de här... Ja, Knektarna i legionen är så jävla dumma så de åker till Ukraina. Ja fine liksom. Det de, liksom. Ja, vi hoppas de betalar betalt innan då. Hallenberg säger att det är osannolikt att USA under ett år med presidentval skulle fatta beslut om ett aktivt deltagande i kriget. Joe Biden har hela tiden uttalat två mål under kriget. Att Ukraina ska vinna och att USA ska stå utanför tillägger Jag vet inte. Konstigt. Nej, det är klart att vi inte vet. Det gjorde jag aldrig. Nej. Nej, men alltså, och så kommer frågan då, en fråga då. Visst ingår han i samma gäng till Vad då samma gäng? Vad har han för målsättning? Ja, uppenbarligen så har han en främlingslegion som man inte vet vad han ska hantera. Han vill mm. inte ha hem till Frankrike. Det här är sakomständigheter alltså. Det är inte så att de här människorna som har bedrivit en verksamhet som främlingslegionen i Afrika är anpassade för ett liv i det franska vanliga sociala sammanhangen. Nej, det är det inte. Nej. Det är inte så. Så är det. Nej. Och när vi konstaterar att det så konstaterar jag att förpicken är full så jag lämnar ja. den. En liten ja, du får gå och länsa. Tack, tack. Ja, hälsa så mycket. Och nu kommer kraven i dagen då praktiskt nog. Och det här med unionsupplösningen eller själv, själv, finns självständighet, det är ju liksom en... Ja. Vad fan ska vi säga? Det är lite grann som Fantomen-legenden, vandrar på gatorna som en vanlig man. Liksom. Det är någonting som är sådär alltså. Ja. Med Sverige i Nato ställs högre krav på robusthet. Svenska vägar och järnvägar håller inte måttet. Framförallt handlar det om öst-västliga förbindelser. Det här idag i Svenska Dagbladet och, och vi har ju redan varit inne på det här, men det här ska vi ta liksom en, en lite djupare tur i det här. Här är mångmiljonprojekten som måste bli till för livsviktig transport vid ett militärt krisläge. Och, och I det här ska man då lägga till då att det här gäller ju naturligtvis inte bara eh, informationsinfrastruktur som det här med finska tidningar och att det förmodligen ligger någon så att säga, förvaltningsmässig assistans internationell bakom det här förvärvet då med Bonnier och, och, och finska medierna. Det, det kan ju möjligtvis tänkas vara lite grann samma sak i de här sammanhangen för vad som ska komma sen framgent. Det, det, för det är öppenhet och transparens som gäller och då, då då är det ju bra att det ska bli så. Ja, och eh, framförallt är det då öst-västliga förbindelser. Här är det Mongly projektet som för, måste till för livsviktig transport vid militärt krisläge. Och, och, Ponera att Ryssland kraftsamlar och planerar ut marktrupp, stridsfordon och annan logistik längs NATOs nya gräns i öst. Ryska krigsfartyg och ubåtar lämnar hamnen i Murmansk och försvinner från radarn. Plötsligt är relationerna så spända att kapprustningen är ett faktum och en direkt konfrontation verkar ligga nära. Och Den bedömningen är ju naturligtvis inte upp till Sveriges regering att sätta sig ner och klura på om det är något bra eller inte. Nej. Det är ju andra länder högre upp i näringskedjan som ska bestäm bestämma det. Eller noga räknat, då kommer amerikansk militär för första gången att bestämma det här på riktigt. Ja, då liksom, de har de aldrig, det har de nämligen aldrig gjort förut faktiskt. Mm. Då, liksom i ett rent krigsscenario, i Natos plan att Sverige ska fungera som en upp, ett uppmarschområde där Nato kan basera och transportera logistik och personal innan de ska vidare österut. Det var ett problem. Efter många år av eftersatthet och nedrustning i Sverige håller flera viktiga vägar och järnvägar inte måttet för snabba militära rörelser som blir nödvändiga i händelse av en konflikt. Och där kan man väl säga så här. Och, och det är ungefär lika trovärdigt att den här eftersattheten med pottålen på motorvägarna och, och ja, f, ja, förstärkningen av stödebron där till exempel. Alltså, bara, bara idén man kommer på att förstärka den där med tanke på hur det ligger till strategiskt och, och stöd bron där i avstånd från kyrkan, det, det, det kan man lätt slänga sten. Alltså. Det kan man faktiskt, det går att slänga sten på den och träffa. <laughs> ja, och, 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 och ja, jag, jag, tror, jag, jag, den jag den. tror att den där Sarmat-anordningen liksom kan fixa den där frågan, om det är det det kommer an på. Va? Men nu har man i alla fall gjort och dessutom har man byggt klart transformatorstationen för det här nya fina, ja, var det nu industrisatsningen som ska komma där. Men den behöver ju vindkraft så där men det ska väl bli... <laughs> ja. ja, det kommer inte duga med någon SMR där inte. Nej. Du, är fan på tal om vindkraft. Jag har en, en, en god vän som han håller på att mon montera sådana, där. eller han kör han. Ja, ja. ja. håller på med mycket i månader månader uppe i Sundsvallstrakten. Mm. Nu är de färdiga nu kan han börja i jag tror han såg det var Estland eller om det var Lettland, resten av året ska de vara där borta och bygga propellrar. Ja. Mm. ja man vet ju inte. Nej och vi garva och sa det där är ju en ekonomisk blosning, Så det där kan ju aldrig gå väl och han bara gapskrattade och sa och nej jag vet ju vad vi kostar, så ja. ja. Alla 31 medlemsländer har nu godkänt i alla fall, Sveriges inträde i försvarsalliansen och landet väntas kunna stödja Natos operationer och lämna nödvändigt stöd till allierade när Sverige om kort blir medlem. Men för att livsnödvändig försörjning ska kunna transporteras genom väg-, sjö och lufttransporter behöver Sverige rusta upp sin infrastruktur. Det har försvarsberedningen konstaterat i ett antal rapporter. Arbetet med det här pågår. Och redan då det samtidigt är en del av det svenska totalförsvarsupprustning. Framförallt rustar Trafikverket upp ett antal vägar och järnvägar i landet. I NATOs artikel 3 ställs sju grundkrav på medlemsländerna för civila åtgärder och förberedelse för att ha nationell motståndskraft och där ett robust transportsystem är ett av kraven. För Sverige blir det här extra viktigt eftersom transportvägarna genom just Sverige blir centrala för övriga delar ja, av de allierade i försvaret av NATOs östra, Natos östra medlemsländer. Exakt vilka områden och transportsträckor som kommer att bli viktiga för Nato att kunna använda i Sverige är ju inte helt klart än, men det avgörs av många faktorer. Det handlar dels om vilken av Natos ledningsstaber som Sverige kommer att tillhöra och därmed inom vilka regionala planer Sverige kommer att ingå. Dels det beror det också på det fördjupade samarbetet mellan Sverige och US Defense Cooperation Agreement, DCAT alltså. Det håller fortfarande på att utarbetas och är ett slags ramavtal om förutsättningar för amerikanska styrkers närvaro i Sverige. Och där har vi ju redan avtal också dessutom, så det blir ju jättemycket papper på det här alltså. <laughs> Sverige kommer först tillsammans med Finland att tillhöra NATOs regionala planering som bestäms vid NATO-högkvarteret i Brunsum i Nederländerna. Senare kommer bägge länderna tillhöra de regionala planerna och sen sätts vi nato högkvarter i Norfolk, eh, USA, säger Magnus Christiansson, universitetslektor i krigsvetenskap och expert på NATOs försvarspolitik och säkerhet i Östersjöområdet vid Försvarshögskolan. Han är nog en riktig våldsfreak, där du. Knappast. Ah, men, du det jävlar, alltså. Ja. Sen återstår det också att se om Nato kanske väljer att även lägga kommando eller ledningsstruktur i Sverige och Finland. Det vet vi inte än. Vilken infrastruktur som blir viktigast för Sverige att rusta upp kan därför påverkas av den regionala planeringen. Och de öst-västliga förbindelserna är alltså de helt centrala sakerna i det här. Och vad som pekas ut då, alltså bland annat av försvarsberedningen, som kan anses vara strategiskt viktiga. Det handlar framförallt om kommunikationer i öst och riktning och framförallt om förbindelserna mellan Sverige och Norge. Ni ser var det växer in någonstans. Men även till Finland. Ja, det handlar dels om att kunna transportera materiellt soldater och andra stridskrafter under snabba förhållanden och dels för att kunna ta emot och transportera vidare med nödvändig försörjning. Per Skoglund är universitetslektor och expert. Vi har mycket akademiska experter här. De har sovit jättemånga nätter i fält, känner jag på mig. De har legat länge på skjutfält och skjutartilleri. Det känns som det. Och expert på logistik vid Försvarshögskolan. I honom finns ett stort behov av upprustning av infrastruktur i Sverige. Han listar åtta områden som Sverige behöver rusta upp. Malmbanan och sträckan Norrby-Luleå. Det är alldeles för få urspårningar helt enkelt. Hotet från närvarande, närliggande manska Ryssland har sina har sin kärnvapen och andrahandsförmåga gör det riskabelt för hamnen i Norge att ta emot och transportera vidare viktiga militära resurser. Istället skulle livs och drivmedel som är samhällsviktigt i både kris och krig tas emot i hamnen och transporteras på Malmbanan som går hela vägen till Luleå. Malmbanan som har enkelspår på den svenska sidan rustas nu upp av Transportstyrelsen. Trondheim, östkusten då, den här som vi alltid pratar om, den stora oljeindustrin i Trondheim är bättre skyddad än den i Narvik och har kapacitet att ta emot militära resurser i området, försvara Nato och dessutom ett stort lager av krigsmateriel som därför gör hamnen och transporten in i Sverige och vidare till östkusten strategiskt viktig. Landsvägen och järnvägen på norska sidan går genom en djup dalgång där det är problem med ras och jordskred. På den svenska sidan finns dessutom broar med begränsad bärighet som behöver rustas upp för att kunna vara en stor transport Led. Hela stråket mellan den stora hamnstaden och den svenska Östersjökusten är av största strategiska betydelse. Man kan alltså tillägga den här bron i Stöde. Där åker alltså timmerbilar redan innan de börjar med den här förstärkningen. Så den är liksom inte så svag som den gungar när man går på den. Det gör den inte. Och, den måste alltså åka. och då har jag ändå SCA Dispans för det här med vikten. De väger i alla fall 60 ton. De här timmerbilarna, mm. ekipage och last alltså. Så, så är det är inte supersvag men den måste förstärkas. Det måste vara något riktigt tungt som ska åka där. Alltså. Ja tyngre än 60 ton. i alla Ja tydligen. Och det har ju gått bra länge. Ja. ja. Mm. Och som sagt, men det spelar ju egentligen ingen roll för den här, det här möts ju liksom. Den här bron som går in mot kyrkan och, und och vidare under järnvägen där, ja, äh, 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 efter, efter kyrkogården. Vi snackar metrar nu alltså. Mm. Ja. Och, och efter det så är det kanske 50, jag tror inte det är 100 i alla fall, meter bort till E14. Och det här är alltså under järnvägen, alltså det är tätt så det räcker här alltså. Ja. Och det har genierna alltså på strategiavdelningen tyckt. Var... Det var ingen... Uh... Alltså Ljungan, järnvägen och... Uh... Atl Atlantkabeln. Bil, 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 bilvägen. bilvägen, järnvägen, Atlantkabeln ja. och Ljungan. Uh... Jag menar det är max fan, 250 meter alltså. Det klarar den här sån här sarma. Sarv... Ja men då räknar men älven är ju hyfsat bred och då räknar jag från... Ja. Oh, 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 oh. längst bort oh, till andra sidan Ja. Oh, oh. Helt lust. Mycket förträngd. <laughs> <kan man> <laughs> Stagolikt förträngd. Alltså. <laughs> Nästan arrangerat för <laughs> Ja, men lite så, eller hur? <laughs> ja, inte utan att. Äh. Mm. Ja, och... och... Ja, sen rabblar man på här, då, och det här. ur ett militärt perspektiv ska man undvika, vill man undvika Göteborgs hamn och, och på så sätt minska riskerna för en attack mot en civil stad med stor befolkning. Men, men det här kan man ju säga så här, D där står det just det. Ur ett militärt perspektiv vill man undvika Göteborgs hamn och, och på så sätt minska riskerna för en attack i en civil stad med stor, stort befolkningscentrum. Men för säkerhets så har man lagt och stöd, i stöd i glesbygd. Det, det kan vi vara överens om. Sådär. Man har verkligen säkerställt att det är där det ska smälla. Och det kunde mm. inte svenska strategier räkna ut. Kunde de inte? Det var det eller så var det med frit. Det var det ena eller ja. andra. Liksom. Det, det, finns det har funnits strategisk förmåga att infiltrera hela jordklotet mm. men den strategiska förmågan att räkna ut det fanns inte. Nej, Nej. Ja, jag vet inte faktiskt. De Malmö och Norrköping är ju eh, ja ostliga förbindelser också säger man så det behöver byggas ut för bättre möjligheter till nordsydliga transporter längs med östkusten. Och ja, kan man säga så här på hela taget kan man ju säga att eh, Sverige ligger lite grann mitt i det här. Eh, ja, Skandinavien då eller så. Kan man säga, många perspektiv, kan man säga så? Ja, kan så? Så på så vis kan man ju säga att det, liksom, det blir lite av en logistik och, och vet du vad, ja, det kommer vi tillbaka till också. Då har man kommit på att i Ånge som ligger ungefär 20 kilometer. Öster om. Väster om. Väster om Stöde. Där mm. ja. vill Nato ha en järnvägshub En enorm. Tänka alltså. Ja. Och tänka alltså sig att den redan... Ja, den, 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 den är där den redan och ganska nybyggd också. Jättekonstigt alltså. Ja. ja, praktiskt. Ja, och nu ska man tydligen då, på svenska sidan har vi europeisk standard på spårvidd och när det gäller det med Finland och sådär. Det som behövs här är att Finland bygger vidare från Kemi och söderut mot Åbo Helsingfors med västeuropeisk spårvidd. Säger Per Skoglund. Jag Tänk vad konstigt. Vilka var det som gjorde de här spårvidderna? Var det svenskar det var? Det, va? Ja, det var det. Det var någonting med markbärigheten där. Just det, så var det det var svenskar som byggde järnväg till helvetet bara de fick snus och ja, Men Det var ju det. <laughs> det var ju något Både här och där är det världen. Ja, alltså man, man vet inte. Det är, det är väldigt ja, konstigt Conny alltihopa. Har man livlig fantasi kan man få för sig att det hänger ja. ihop. Anläggning med kärnvapen stänger i USA. Alldeles vid Amarillo. The way to Amarillo. Jag fick för mig det där att Maria, Maria var någonting med det där att och göra. Jesus och sådana grejer att man kollar på texten, jag fick för mig det helt plötsligt. Okay. Ja, konstigt. Och sen då? Och En seriös skojer. det handlar om konst alltså. Väldigt konstigt. Oh. Har du läst den där? Hans ja, jo, det en, en, ja, en på de hundra läsa. Ja, ja, hans värld är helt galen, men den liknar vår. <laughs> Ja, vem ja, det är, det är för det vem kan motstå den rubriksättningen? Ah. Liksom? Han, är, han går så här. Då. Ja, nu är det dags att börja använda hjärnan, skrev jag. Mm. Han är en seriös skojare, Maurizio Cattelan. Hans humor svider är en pissskrapp. Som en av vår tids mest kända konceptkonstnärer har han är redan gallfeber många. Kyrkan, politiker, konstkritiker och press. <hör> Ikonisk typ alltså. Allmänheten var inte heller så lättflörtad när Catalano år 2004 installerade tre dockor som föreställde hängda barn i träd mitt i Milano. Gallerister och auktionshusare i sin tur händerna och skrattade hela vägen till banken. Ja, när Cattelan går i dialog med verk ur Moderna Museets samling är det maktuttryck i dess olika former som piskas. För det generösa urvalet står konstnären själv och Ja, utställningens kurator, museichef Gitte Örsko, eh, Trots att överintendenten representerar makt blev det ingen repris på installationen A perfect day från 1999 då Catteland korsfäste sin gallerist med gaffatejp på en vägg. Eh, utställningens största sal har förvandlats till ett torg. Ja, jättekonstigt jag jag det här. Faktiskt. Det är ett underbart grepp. Väggarna är täckta från golv till tak av ja, verk från samlingen. Många kända och flera bortglömda och eh, olika skäl gömda till vardag i magasinen. Det är så härligt visuellt högljutt som det bara kan bli på ett torg. Agora Piazza Square. Eh, händelsernas eh, centrum där makten väljs så stort. Politik och karneval, ordning och kaos. Alla då börjar och slutar här. Ingen teaterramp, ingen skiljelinje. Rösterna från målningarna blandas. Mitt på torget tronar paradoxalt nog katalans monumentala långfinger Love. Som eh, säger åt allt och alla och dra åt helvete. Helsike står också dessutom. Ja. I en behövlig kontrast till den det kakafoniska torget det stämningarna i de andra rummen intensiva men fokuserade på enskilda verk. Till syvende och sist är utställningen som helhet rebellisk i sak och samtidigt musealt elegant i utförande. Katilans pojke med Adolf Hitlers huvudknäböjande ensam i ett blodrött kabinett. Han pekas ut av Roy Lichtensteins Uncle Sam som uppmanar att ta värvning. Dagens världspolitiska läge gör iscensättningen plågsamt träffsäker djärvt respektlös, träffsäkert och förbluffande ömsint. Kriget dånar också ut i bakgrunden när Katalons hästar kör in sina huvuden genom vägen. Den starka installationen Kaputt eh, betyder, eller anknyter till och Malapertes roman med samma titel. Tillsammans med eja Artilas magnifika gran som högljutt andas genom vinden skapas här en påminnelse om maktmissbruk mot naturen. Här finns också en koppling till Nicky de falles skjutbild med färger som vibrerar av raseri. Naturen eller slags högre makt ger tillbaka och hämnas när den realistiskt avbildade påven Johannes Paulus den andre slås till marken av en meteorit. La Nona Ora är också en av Katalans mest kända skulpturer som skapat starka känslor och reaktioner. Kyrkan och maktens korridorer krymper också bokstavligen i Katalans replika av det Sixtinska kapellet och en skicklig kopia av litet format där rummet med den världsberömda konsten förvandlas till en lekstuga. Kopiering som den yttersta formen av smicker, men också, jo, men också en ironisk gest som punkterar alla slags dogmer. Det är så Katilana arbetar. Det stora blir smått, det lilla blir stort. Djärvt och respektlöst, träffsäkert och förbluffande ömsint. Som om mänskligheten började likna Eva Epsilis Epleys. Eh, svartklädda marionettdockor med uttryckslösa ansikten och som om Katalan behövde ruska om dem. I dokumentären “Be right back” från 2016 sägs det om Katilin att han ah, inte har vuxit sitt liv åt konst utan om att nå framgång i konstvärlden. Det är förstås helt olika saker. Kontroverser, skandaler och chockverkan är en del av hans arbetssätt men också ett slags bakhåll som ett mellanåt fungerar nästan för bra, som står i vägen för de kärnfrågor som finns i konsten. Cattelan ger i själva verket intryck av en bekymrad tänkare som med gycklarens spjuraktiga skep när det blåser upp och det som vi helst inte vill låtsas om. Den värld han visar i sin konst är fullkomligt galen. Men det galnaste är att den oroväckande mycket liknar vår verklighet som dessvärre inte kan avfärdas som ett uppskruvat påhitt. Ja. Ja. Ja, det bör kanske inte avfärdas som skruva på hit, men eh, våran värld är ett uppskruvat på Men Det kan man säga. Om det mesta bygger på illusioner och bedrägerier så kan man väl nästan säga att det är så. Vi kan säga så alltså, här, finns den djupa staten så är det väl så då? Det blir ju hela frågan, fan hela tiden. Ja. Den djupa staten, finns inte där vad finns det, där, men finns det där, då är det bara... Jag vet inte. Ja, ja. det är tur att vi har avtal då i alla fall. Ja. Forskare har nämligen... <laughs> ja, precis. Ja, Sverige har en naiv syn på säkerhetsgarantier i Nato. Igår klockan 18.41 publicerades det här då då, i Sveriges Radio. Mm. Och, och Sverige går in i Nato med en naiv syn på vad det innebär och vilka försvarsgarantier som egentligen finns inom alliansen, menar Johan Wenström. Gästforskare Gästfors på Försvarshögskolan. Tänk vad mycket forskare och skit det är där. Jag kommer ihåg innan det där fanns än då var det inte så mycket sådana här snack. Och inte så mycket av sådana där på tv heller naturligtvis. Han säger också att Sveriges långdragna medlemsprocess visar att de, de andra länderna sätter sina intressen först. Vilka svin! Ja, det är bara konstigt. Ja, ja mycket makt. Vi går in i det här lite stjärnökt, säger han sådär. Ja. Ja, Vilka vi vinkl vinklar, sträck och stjärnor. När ska vi få träffa friska hjärnor? Sa soldaterna som gjorde lumpen. Ja. <laughs> ja, ja, ja. Det, de det har de alltid sagt. Så det, det, ni, okay. ja. När det gäller artikel 5 så står det enbart att medlemsländer ska vidta de åtgärder de anser nödvändiga och, och det är ingen säkerhetsgaranti. Och, och som sagt, mm, Mm. Jag vet inte vad, vad vi ska eh, tycka om det där riktigt. Vad tycker det, du? Det jag inte tycka något om det. Är bara nej. låta dem... Varför störa de som håller på att göra sig själv? Nej, de nej, nej. Men så kan vi säga. Alltså, så, här. så kan vi säga. Mm. Och makaronens inträde i, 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 på markplanet där, det, det får vi nog ta vad det är. Man får ändå förstå då att makaronen har ett problem, alltså. Mm. Legionen är, är liksom en stor samling människor som är väl förfarna i våldshantering alltså. när, när, det dyk, när man säger så här, dyker det upp ett sånt där gäng i, i ett civilt land. Liksom. Man kan säga ett kompani eh, legionärer. Civila med, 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 med utrustning alltså. Då, då, då kan man säga så här att då är det inte så mycket att göra helt enkelt, då är det tjurigt. Mm. Då är det tjurigt, alltså då måste man ha en starkare reguljär enhet för att komma åt det där. Mm. Och, och det är inte så lätt alltså. Så. Nej, då, de finns äh. ju men då gäller, då gäller det att lura dit de första dit också. Ja, <laughs> ungefär så. Alltså. Mm. Ja, och Daily Mail har grävt lite i historien om de ukrainska konflikten och avslöjar den obekväma sanningen att London, för London att Majdan varit olagligt störtande av den demokratiska valda presidenten Viktor Janukovytj. Och... Ja, nu står det rätt upp och ner i västmedia. Ja, och jag vet inte vad man ska säga egentligen. Nej. Vad hade Carl Bildt med det här att göra? Vad hade Göran Persson med det där? Vad hade Jan Lia med det där att göra egentligen? Vi kan inte... Vem fan är Viktoria Nudlar? Vem är hon gift med? Ja, och så, vidare, och så vidare och så vidare. Vad är det här för någonting egentligen ens? Ens mm. ja. ja. Ja, det vet vi ju inte. Och varför gick hennes gubbe ifrån tankesmedjan till hela? Ja. ja. Ja, det finns mycket. Ja. och som sagt, det på länge. <laughs> ja, och sen det här Sarmat, det märker ju lite sådär... Ja. Svårhanterliga för mottagarsidan. Mm. Ja, det, Paris yta är alltså 105,4 kvadratkilometer och eh, ja, radien för förstörelse av territorium av en Sarmaz-missil med en stridsspets som innehåller tio individuellt riktade stridsspetsar är cirka 650 000 kvadratkilometer. Det är alltså inte obetydligt större. Nej, det är alltså hela Frankrike. Typ, ja. Eh, mm. ja. man, man kan säga att möjligtvis skulle det vara en risk för stödkyrka då om man satte en sån där då. då. Det skulle, ta, mm. eh, det skulle bergs, effekterna skulle sträckas ända bort till Ica från kyrkan. Alltså. Ja, alltså det är inte helt omöjligt att även järnvägshulten i till Ja, ja. Ja, ja. Macaronen spelar ett högt spel med sitt fina land, får vi här som kommentar. Jag vet inte exakt om, om jag tror att det är så högt spel egentligen, utan det är nog mer ett välplanerat spel skulle jag säga. Ja, absolut. Ja. Lägger man till det där med att han trots allt har en främlingslegion som man måste så säga. Ja, avreg avre av avregistrera, vad ja. man säger. Ja, ja, eller, ja, vad, vad, vad ska man säga. Och avveckla under ordnade former, det vill säga de, de, människorna som ingår där i alltså ska alltså inte ha så många möjligheter att fortsätta med den typen av verksamheten i egen regi. Nej. Det är väl lite av det som är dilemmat. Ja. Omskolning är troligtvis inte ett alternativ och det, det avgör dem alltså. Det... Ja det, det, det är inte upp till oss att avgöra det nej. nej, precis. nej, nej. Ja, men nu ska vi inte vara snälla utan nu var det så med det lilla helgonet. Mm. Och, och jag fick inte, texten kom inte med där, när jag delade men det... Nej jag såg den, ja. jag, jag förmodar att du hittade den precis, mig. Ja. Och, och, jag undrar bara lite smart hur står det till med dagens svenska små Ja, hur går det för, ja, går dem? Det för dem egentligen? Det är Lilian, ja, alla de här kändisarna också. Ja, hur går det för dem? Hur går det med förtroendet? Hans, kepp, hans keps som en gång var bländande vit. Ja, har <laughs> ja. Ja, nu Ja. Det en massa skit. Har det, ja. Ja, det stängt Stänk lite skit. skit. Stängt ja. lite skit, ja, precis. Alltså. Ja, heliga Birgitta har i till Rom. Ja, ja. Den pilgrimsgumman har nu fått sin dom. Ja. Det är massor ja, de grillas på ett spett. Ja, Ingrid ja. Bergman där. Ja. Ja. Ja, ja. Tänkvärda det det. texten. Ja, och slumpar som man får tid också det är ju inte alls pjåk i de här sammanhangen. Ja. Det är mycket som ja. går igen alltså. Och så kommer den här konstiga Sveriges extrema syn på ensamheten gick ju här för några veckor sedan. Ja och, och, eller i, i, I Svenska Dagbladet kommer de tillbaka. Varför kör man om och om igen? Tror det, är det så att det här Sverige är världens ensammaste land? Ja. Eller, och, och, och vi har gjort någon slags stolthet i det där liksom. Och det blir bara mer och mer skevt. Eller allt skevt. Ensamheten är mm. inget problem i det här landet oavsett är, hur äh, dåligt det äh. går äh. det. Ja. Det, det, är, är, det är, konstigt, är väl det ungefär alltså. där va? Och det är ju ja. ganska extremt att se Så som så, jag menar mår du dåligt då, och det, ja, men då är det väl så. Ja. Men ja. att sitta och tänka så lycklig. Nej ja, jag vet faktiskt inte. du, det, är det här med stormaktstiden där. Mm. Som du delade. Ja, den är, det är ju... Det tydligen så visar det sig att då när nationella översikter och så är det under den tidsperioden. Mm. Så intar ju Sverige en väldigt, väldigt blygsam roll. Ja. Jag skriver så här. Det är nog för att den rollen faktiskt borde vara blygsam då och är blygsam än idag. Eller nu för tiden så är vi ju en humanitär stormakt och det är ju ingen blygsam roll direkt. Äh, äh. Och när det där med centralbanken jag kom in i bilden, för det är nämligen under den här tidsperioden. Ja, visst. Mm. Och sprid ut sig så minskade ju Sveriges landyta. Ja. Så, inte, ja, så inte ens skapandet av världens äldsta centralbank hjälpte för att rädda denna, och så igen, ja. För att rädda denna tidiga svenska stormakt från dessa miserabla territoriella förluster. Ja. Tråkig historia det där. Ja, man, man skulle ju nästan kunna, det är så himla tråkig historia som man, man anar nästan uppsåt alltså. Inte utan att. Det är nästan som att man har något uppsåt bakom att det inte är så välkänt än. Ja, <laughs> ja, ja, ja. Här däremot så råder det fortfarande en viss stolthet i de allmänna lagren över den gamla stolta svenska historien och att ärat att ditt namn flög Eller över. Vi, ja. Ja. Ja, det är det, det som jag säger, det är del, vi, vi är inte i mål riktigt än med själva. Nej, inte riktigt än. Ja, nej. Nej, nej, det är vi inte. Nej. Inte, inte, inte alla. Äh. Ja. ja Ryska ambassaden i Stockholm är inte så glad. De sjunger en vals. Jag på ja. Nä, men de lägger en ganska lång dråpa. Ja. Ja. SVD kommenterar där är vi det och de uppfattar den som hotfull. De noterade, ja. Ja. Till synes hotfulla. Ja. Och det här måste, det här måste alltså trappas upp nu. Ja, ja. Och det är inget annat. Och, och det kan vi, vi kan ju sitta och säga det här, alltså sådär, men det är liksom här man kan säga det. Man kan inte säga det så på, på bakom kulisserna och så där. Det går inte liksom. det, Ja, man, man måste förstå ja. vad det här är för spel. Man måste förstå det här med det djupa staten. Man måste förstå att alla länder har sina interna problem med en stat i staten. Som mm. har nästlat sig in och hållit på Eh, sen den tid då vi bara försvann då, som vi var just var inne på, alltså det är anslutning till det här. Det, det är liksom just, det är just då det är bara... Skingrades? Borta? Vet inte! Mö. Inte sett? Inte hört? Luktar det inte lukta Jo, det luktar skit fortfarande. Ah, <laughs> pengar luktar inte, det har jag hört här i Ja, Okej, okej, okej. Det är svenskt när man säger <laughs> det. Det är svenskt. <laughs> mm. ah. Ah, ja. Ja. Ah. Ja, några stycken. För oss är det uppenbart att svenskarna vana vi ett fredligt liv hellre skulle inrikta sig på militära alliansfrihetens värderingar som formulerades för drygt 200 år sedan av Napoleons marskalk Jean Baptiste Bern Bernadotte som kallade sig den svenska tronen och sedermera blev kung Karl XIV Johan. Jag håller inte med här. Alltså, sådär. Alltså, jag är inte med på de får <laughs> grejerna. För de ryssarna säger om de vill, jag är kraftigt emot. Ja. Det ska också noteras att grunderna för dåtidens europeiska säkerhetsordning formulerades genom hans täta kontakter och dialogerna som alltså med ryske Alexander I Det är ingen tillfällighet att dessa för den svenska politiken grundläggande värderingarna ivrigt värnades av sådana världsberömda och ansedda svenska statsmän som Per Albin Hansson, Tage Erlander, Olof Palme, Ingvar Carlsson med flera. ja, men... <här> no, no, ja. Jag antar att de vet vad de säger, ryssarna, när de formulerar det här. Man får ta det helt enkelt i, i delar och på olika nivåer. Det är mycket trist att dagens svenska makthavare som så mycket bryr sig om Sverigebilden utomlands rivit ner grundpelaren för landets nationalidentitet och, och auktoritet på den internationella arenan. Det kan man kanske tycka är tråkigt, men eh, jag tycker inte det är så trist. Ändå. Jag tycker det är bra, precis som jag inte tycker att Tage Erlander Palming var med flera är särskilt bra. Jag, jag tycker att de, de förmodligen spelar lite för mycket i, på den djupa statens sida i den här matchen. Men, men det kan ju för all del vara fel och, och, och de kan ha mera rätt. Då. Men jag, jag tror på det här och jag bor här i Sverige. Ja. Mm. Vi tror att den svenska pol politiska eliten i själva verket är osäker huruvida denna idé har en förankring hos majoriteten av den svenska befolkningen, trots resultaten av de offentliga opinionsmätningarna. Om detta inte är fallet, varför blev då svenska myndigheter så rädda för att ge svenska väljare en demokratisk möjlighet att uttrycka sin ståndpunkt i denna livsviktiga fråga? Vad ligger bakom detta? Politisk feghet eller Stockholms sträv att smickra storebröderna, som visserligen uppmuntrar denna typ av fjäskbeteende och till varje pris eh, reta Ryssland, däribland på bekostnad av sitt folks säkerhet och välgång. Jag måste lägga in en passage här. Tänk nu om både Donald Trump och eh, Vladimir Putin är införstådda med att det här är ett spel alltså. Då blir det väl så här man måste uttrycka sig från den ryska ambassaden till den svenska befolkningen. Jag tror det. Va? Jag tror det ja, jag tror det. och det här måste gå in genom den ventilen som sitter faktiskt i takhöjd då och, och släpper in luft och ljus. Det är absolut. Det är så det är. Så tror jag att det är. Ja, Ja, när det gäller Rysslands attityd till ytterligare tillskott i NATO-familjen så har vi vid upprepade tillfällen offentliggjort vår officiella ställning inställning. Det är Sveriges suveräna angelägenhet att välja sin säkerhetspolitik. Samtidigt kommer landets inträde i en militärallians som är fientligt inställd till Ryssland att få negativa konsekvenser för stabilitet i Nordeuropa och runt Östersjön som förblir vårt gemensamma område och aldrig blir ett NATO-innanhav. Trots vad en Sveriges blivande NATO-släktingar säger i sina självgoda uttalanden. Ryssland kommer att vidta motåtgärder av politisk och militärteknisk natur i syfte att mera hot för sin nationalsäkerhet. Deras konkreta innehåll kommer att bero på de villkor och utsträckning av Sveriges integration i Nato, inklusive eventuell ut, utplacering i detta land av Natos trupper, stridsmedel och vapen. Och, och Det är väl lite grann det där. Det finns en koordination. Det finns en samverkan. Nu får man vara sagolök, sagolikt trög i huvudet om man inte fattar det. Det går liksom inte att missa längre. <laughs> Ingen... Nej. Jo det gör det. Det finns Nej. många som gör det så för många. Nej men det är helt, helt självvalt <laughs> alltså. Ja, det är ja fine. Ja. Det är... mm. För grejen är att det går, men det går bara genom att vara ignorant nu. Ja. All information är tillgänglig. Alltså den som inte förstår nu, väljer att inte förstå faktiskt. Den väljer att inte ta till sig informationen Mm. Arizona kom upp och jag kom osökt att tänka på delstaten Arizona och valfusk. Mm. Ja, och ja, sen kommer ju det där förargliga då. Ungern försenar, försenar Nato-inträdet, Billström ställer in resan. Ja, nu blir ju många, det har inte varit så mycket väsen än idag i tidningen i alla fall. Men nu blir nog faktiskt många arga på Ungern. Det skrev jag redan innan det här hade, Det blev klart. Så, så att Jag trodde nog att det kunde bli så här ungefär. Liksom, det var de här gula. Jag så här upp igår så där. Ja. Kanske Ungern i så fall blir lite sura. Orban kanske blir lite putt alltså. Ja. Mm. Och vänder sig till Turkiet. Ja. För nu är det väl ändå så att eh, Erdogan är ju närmast mobbad av, av, det är en akronym för erdogan orban det blir er, Erdogan. Ja. Mm. närmast mobbas av EU. De kanske söker tröst hos varandra. Alltså. Ja. Sveriges inträde i Nato förenas, försenas på nytt. Är, är ni förvånade? Nej, nej ingen. Nej. Och blir det inte av denna vecka, ja, nej. trots att Ungers parlamentet röstade för, på måndagen så har, ja då, alltså har dokumenten inte undertecknats. Därmed skjuts upp, inträdet upp och eh, ceremonier i Washington och Bryssel ja, de får vänta helt enkelt. Ja. Och det här är DN från källor i Stockholm och i flera NATO-länder. Utrikesminister Billströms planerade resa till Washington på onsdagen har som följd ställts in erfar det. Resan skulle fullborda NATO-inträdet men skjuts nu på framtiden. Efter att Ungerns parlament på måndag ratificerade Sveriges anslutning med röstsiffrorna 188, 188 ja och 6 nej, drog många en lättnadens suck. En historisk dag skrev statsministern Ulf Kristersson på X... Ja. Från svensk sida hade man noga förberett sig för ett snabbt inträde. Så fort Ungerns eh, talman eller president undertecknade beslutet utgick man från att eh, det skulle tillställas USA. I och med det skulle NATOs generalsekreterare Jens Stoltenberg välkomna Sverige in i alliansen. Därefter var den svenska regeringen beredd att, vid ett extra regeringssammanträde fatta beslut om Sveriges NATO-inträde. Sen skulle utrikesminister Billström i Washington överlämna Sveriges så kallade anslutningsdokument till den amerikanska utrikesministern Antony Blinken. Enligt DS källor var planen att Bildström skulle överlämna det svenska instrumentet till sin kollega där och senast torsdag eftermiddag amerikansk tid och i det ögonblicket skulle Sverige bli NATO-medlem och omfattas av NATO-fördragets försvarsgaranti enligt artikel 5. Sveriges laggstång utanför Nato-högkvarteret i Bryssel får gapa tom ett tag till erfar DN. Ja. <laughs> Därefter skulle regeringsplanet lastat med bilström Billström då, vända tillbaka segervis mot Bryssel där det planeras mitt på dagen en högtidlig ceremoni då det 32 Nato-landet skulle, flaggan för det skulle hissas framför alliansens högkvarter vid ceremonin. Ja, då skulle Jens Stoltenberg, Ulf Kristersson och försvarsminister Paul Jonsson med flera närvara. Samtidigt skulle Sveriges flagga hitta flagga hissas vid Natos Europakommando i Mons i Belgien, kommandorna i Norfolk i USA, Neapel i Italien och Brunnsum i Nederländerna. Och, och, Sveriges ambassad i Washington bjöd så sent som i måndags in att fira Sveriges kommande NATO-anslutning. Den skulle enligt inbjudan äga rum på ambassaden på onsdag kväll, amerikansk sida och ske i närvaro av utrikesministern Billström. Och, och på tisdagen meddelade Sveriges USA-ambassadör alltså Urban Allin, han har haft ihop med Lukaschenko och uranaffärer förresten, om det kommer upp när han ändå är där nu. Det tror jag nog. Till de inbjudna ja. a, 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 att Sveriges anslutning inte kommer att äga rum den här veckan och firanden skjuts upp. Alltså. Vad trist historia det, <laughs> <Ja>. <laughs> det är. är. Anledningen till att planerna spricker är att Ungern ännu ett dygn efter omröstningen inte undertecknat parlamentets beslut. Enligt DNs källor kan det dra ända till den 5 mars. Ja, ja. Innan det sker. Orsaken är att den nya presidenten Tamas eh, Suljock först då installerar sitt ämbete. Och vet man ju inte vad han kan hända han kan ju både bli krasslig, bli negativt inställd och, och en rad andra. Han är ju redan negativt inställd till Sverige. Så det är liksom käckt. Mm. En, en sån tidsfördröjning innebär enligt ens diplomatiska källor att det kan dröja en eller flera veckor innan Sverige kan bli fullvärdig mat, något med medlem det. det är kort sagt det är ingen som vet. <laughs> <laughs> ja, jag inte tror. Nå, någonting som slår mig också när, när man läser det här det är ju att nu har media i ett års tid att urskuldra varför det inte blev så som de beskrev barnen innan. De trodde det skulle bli i den här frågan. Och när det till slut inte gick att göra värre, då blev det värre. <laughs> Nej, det Ja. Det är ett Jävla skådespel. Ja. Ja, det är fan det alltså. ja, vi tar lite incest höll jag på att men det nästan i alla fall. Glädjebeskedet. Elpriser kan bli tokbilligt resten av året och då faktiskt ja. kan man tänka så här. Alltså, ja, Spontant tänker man att alla glada gladare. Mm. Men nej, nej, nej. nej. Det, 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 här, det, är, det är en finess. Någon har tänkt till här. Så. Mm. Svensken är så funtad. Att han kommer snabbt tänka så här Men vad fan Blir det billigt? Vad i helvete har det varit så dyrt för tidigare? Då, mm. då kommer det, de kommer känna sig lurade på pengar. Ja, det de blir bra. inte glada för att det blir billigare. De kommer känna sig lurade på pengar innan istället. Först initialt så blir de fan vad gott men sen så kommer precis som de, säger, så kommer de förstå men fan har de lurats innan då eller? Hela tiden? Har de tid? kunnat ha så är det lågt pris? Eller vad fan är oh, oh. <laughs> <laughs> Till och med svenskarna börjar med oh. och, mm. och jag menar, kan, finns det någon bättre väg att gå än att först känslan av glädje hos och, och sen blir de tvärarga. Liksom. Och sen så blir det liksom, fan det var surt. <laughs> oh. Helvete också liksom. Sur oh. det är det, är, det är nya för 2024. Mm. Surarg liksom. Ja, oh. oh. surglad. Ja, sur kanske? Jag vet. Gladsur, kanske ja. Ja, nu är i alla fall ganska så säkert så är alla arga på ungen i alla fall. Och Ungern vet jag inte, vi har inte sett reaktionerna riktigt än. Mm. Nej. Men det kommer nog reaktioner. Ja! Det, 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 det tror vi. Det tror vi också. Det, vi det. tror dessutom att vi kan få, ja, kanske kan behöva återkomma till det. Ja. Om... Urban Andersson han tycker angående den här lilla skrattgrejen här att alla blir arga på Ungern som söker stöd hos Turkiet att det påminner mer och mer om en skapad scenkonst där vi är mitt i teaterstycket. Allt verkar ingå, som exempelvis publik, rollfigurer, personligheter, tankar, känslor, komedi och tragedi, illusioner och verklighet. Jag undrar vilka specialeffekter som kommer att användas i den avslutande pjäsens dramatiska klimax. Nu finns det förmodligen inget, inget slut vad vi vet i det här planerade skådespelet. Det, då det kommer att fortsätta långt dit framöver i mänsklighetens historia. Undrar om AI, Q-datorerna, planerat hundratusentals år eller tusentals år framåt? Finns det några gränser? Får vi vara delaktiga eller inte i vår egen framtid? Jag tror vi själva kommer att forma vår egen personliga framtid och en hela tiden förändras beroende på individens intresse, vilja och styrka. Alla har något speciellt som de kan utveckla. Om inte en världsomfattande kriminell organisation stoppar människors drömmar. Men vad vet jag? Ja. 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 Vad vet han? Ja. Ja, <laughs> ah, nej underbart lösande. Ja. ja. Mycket Och som sagt. Ja. Eh, som ställer in resa. Det var så. Mm. Det är ju bra. Det spårar ju på klimatet. Ja. Det, det, ja, precis alltså. <laughs> Ja, och nu har ju, det spårat ur då på något vis här, här ordentligt alltså. När den här famösa tankesmedjan ISV. Ja. ja, och, och ja, när det är, det är jättekonstigt. Den när, och, det här. En, ja, och dessutom är det då här samma dag då som när, när Sverige utbrister äntligen vi kommer med i NATO och så vidare. Då händer det alltså. Det är ja. katastrofen alltså. Och, och det är inte makaronen utan ännu värre grejer. Alltså, då börjar Ukraina plötsligt att förlora kriget. Mm. Ja. De landåtertaganden som den ukrainska våroffensiven lyckades med är utraderade och ryska trupper avancerar i tre olika riktningar längs fronten. Det skriver tanksmedjan Institute for the Study of War, ISV, i sin senaste rapport om krigsutvecklingen. Det handlar om framryckningar vid de erövrade städerna Avdiivka och Bachmut i den västra delen av fronten i Zaporizjzja-regionen. Det är ryska övertaget i kriget det är påtagligt, men ja, det är, Ukrainas brist på ammunition, manskap och motivation är kritiskt när kriget går in på sitt tredje år. Det är ju ganska små saker, brist på ammunition, manskap och motivation. Det är, är ganska rejäla prylar i, i krig, alltså. Ja, ja, man inbillar sig i det i alla fall. Ja. Ukraina har stora problem här och nu. Det finns inga garantier för att de kan fortsätta kriget till 2026, säger Ilmar Kejke. <laughs> mm. eh, docent i krigsvetenskap vid förstarsjukskolan till eh, ja, Svenska Dagbladet De där, det, det är rätt många där som kanske inte borde ha sånt jobb. Alltså. Men, men det kommer ju sen förmodligen. Mm. Den amerikanska tanksmedjan ISW skriver i sin senaste rapport att Ryssland återtagit initiativet på hela slagfältet och att de har möjligheten att genomföra offensiver när och var de vill. Ja, Ryssland kommer troligtvis att kunna bestämma tid och plats och omfattning för framtida operationer i Ukraina, står det i rapporten. Som vidare också menar att det ryska övertaget bara kommer att ge Ukraina möjlighet till ja, att agera defensivt och inte offensivt. Ja, det innebär det att de bara kan förlora då alltså? <laughs> Nej, det innebär att de kommer bara försvara sig men aldrig förlora. Aha, okay. ja, då så. I helgen gick den ukrainska presidenten slänsk ut och varnade för en ny rysk offensiv i slutet av maj. Den ukrainske krigsveteranen Masi Naim säger till tyska Deutsche Welle att han ser en stor risk att den ukrainska staten faller. Det här är inte en avlägsen risk, säger han till den tyska Public Servicebolaget och fortsätter. Det är troligt att redan i maj kommer du att behöva planera för att bosätta dig i annat land om det är patriot eftersom det inte kommer att uh, gå att bo med ryssningar. Eller De två månader? Ja det är verkligen inte så mycket. Inte i de här sammanhangen så är det faktiskt två månader inte så där Nej. Det är ju ändå geopolitik. Det är ganska ja. En sak som jag tyckte var konstig här och då jag såg den i Gateway Pundit, det är det här, Jag skrev att going viral, 60 minutes Australia. Mm. Ja, och då har man filmat och det är den här filmen från Rinkeby. Mm. Men den var, det var ju liksom inte nu. Nej, det är åtta år sedan som sagt var. Mm. Men den kom viralt nu tydligen. Som sagt. Mm. Var inte det konstigt? Och det här det var ju upptakten till det här skiten med, eh, vad heter han, P P Tim Pool och, och de här. Ja, oh, antagligen. Och, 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 och sen åkte de till Tyskland och sen var det Mattias Våg där. Och, och, mm. och de här kravallerna och, och sen fick jag skulden för alltihopa av Mattias Våg på sin, hans blogg. Mm. Mycket välförtjänt naturligtvis. Ja, alltid. Mm. Men, men är inte det märkligt alltså? Hur... Det här ju bli långt dit. Och det här, som, det här går alltså upp på Gateway pandet precis som det var nu. Det är det ju inte. Jag skrev no. jag, jag, jag har bestämt för mig att, skrev jag där och det har jag för med bestämt för mig. Ja, helt säkert. Ja, Att du upplevde det här när det hände. Ja. Och följderna. Ja. I det alltså, också. Alltså. Och blev insyltad i det framförallt också. Alltså. Och blev insyltad i det framförallt. Sen också. Alltså. Men jag vill inte påstå att de lägger upp den som den är ny. Det står ju klart och tydligt i rubriken här att den är på oh. Ja. Och att den går viral nu. Mm. Mm. Men varför går den viral nu? Hur går med det sen? Slumpen är klart. Ja. Oh. Slumpalgoritmerna. Mm. Ja, det är ju konstigt. Det kan ha något att göra med, med om omvärldsbilden av Sverige. Ja, det kan ha att göra med det faktiskt. Och att svensken ska faktiskt klart för sig att det är så det är, Som det är nu. Mm. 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 Nu har Sverige kommit hem, nämligen skriver man i SVD ledare och det är ju i det här. Mm. Eh, ja, vad ska man säga? ljuset av efter den här artikeln så tyckte ju helt plötsligt ungarna att de hade inte tid helt enkelt. Så då, ja, det var en lång dags färd mot Nato, skriver man här då. Och mm, det var väl ungefär så fyndig man klarar av att vara alltså. Och, och ja, och så står det ju det, en Evja som inte liknar någonting här ja. då. Men det är intressant att se Det är intressant att se att Svenska Dagbladet anser tydligen inte att Sverige är en humanitär stormakt, för de avslutar så här. Sverige kan och ska göra skillnad för säkerheten i världen. Inte för att vi är en moralisk stormakt utan att vi... Men om vi nu är en humanitär stormakt, då måste det, det, det kan det bara vara om du har moral eller? Ja. ja. Och är vi ingen moralisk stormakt då kan vi inte vara en humanitär stormakt. Nej. Mm. Ja, det är konstigt, många saker på slutet med är konstiga där. Alltså. Ja det börjar kanske köra ihop sig. Ja, lagförslag om att ge ukrainska flyktingar i Sverige en bättre tillvaro genom högre dagersättning, för till den som jobbar samt full tillgång till hälso och sjukvård. Ja, ja, ja. ja. svensken tycker vi ska ge Ukraina allt inga mm. Ja. Ja, formulerades av NATO 1949. Du, var som, vad, hur var det där egentligen? Var det inte några som tjänade mer på det fra, kalla krigets uppkomst än på sin egen förbättrade affärsmoral? Det var några ja. ja. Det är då vet inte vad de heter, mm. ja, de, där glömmer de var svenska i alla fall. Men jag ja, det. Jag mm. ja, det har jag för mig att de var. Ja, man... det är ju jättekonstigt. Ja. Ja, och forskaren som går emot Jan Gioda, där, det vet jag inte vad jag ska säga. Man kan säga att det skriks och gabas och man kan också oh, oh. säga att det här avtalet ska fan med, Det ska vara allmänt känt att det här finns även om folk oh, inte oh, kan förstå oh. oh, oh. det. finns. ja, oh. finns. Mm. Mm. Så kan man säga. Mm. Och ja. Sen får vi då de här olika nivåerna försöka förklara det bäst efter förmåga. Vi har väl som jag bedömer i alla fall gått igenom det här. Tillräckligt mycket i alla fall tror jag, va? under tillräckligt lång tid alltså. Ja, ja och så kan man säga, men ändå är vi ja, inte färdiga. Ja. Men, ja. Nej, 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 vi får fortsätta med det naturligtvis. Men, det, är ja. mm. det finns ju åhörare även för oss. Mm. Och makaroner ska då... Ja, ja, visst. Och, och makaroner ska alltså splittra, eller rättare sagt, de här, man märker nu då liksom att makaronen säger en sak och Olle Scholz säger en annan. Mm. Ja nu var han inte riktigt så där överdrivet som att... Ja. <går> <går> men det är kanske... Inte så långt. Han var är, är jag, jag, jag stolt. <går> så, men det är klart att det här, det här ska ju spräckas då. Men det, det är klart att om... Ja, Orban blir sur alltså nu och, och, och tycker att det är för jävligt det här och Turkiet blir av med sina banker liksom. Mm. Till, på grund av USA. Nu finns det ju i alla fall... Nu finns det ett incitament, ett momentum för att de här konflikterna ska kunna eskaleras. Mm, jag, jag, jag tror inte det att de har släppt det dit utan någon form av tanke bakom. Nej, det blev nog inte så för att Nej. det bara blev så. Äh. Och det är nog inte så för att ingen har mm. tänkt att det ska leda till någonting ja. hyfsat specifikt. Ja. Och, och Kremls svarade på Macrons utspel och säga att en nato konflikt skulle bli oundviklig. Mm. Det trappas ju liksom upp nu hela tiden. Ja Ja, och svenska politiker kan ingenting om kärnvapen. Jag tycker det, varför tog jag upp den här? Gjorde... Oj, Oj, Oj. Tack, ja. tack. Det är... Så att svenska politiker borde, man kan ju tycka att de borde känna till Lise jag kan tänka mig att de borde känna till Ljungaverk, de borde känna till att vi sålde, det blir ju Sverige då, sålde ju då tungt vatten eller norsk hydro, fast de hade ju fabrik i Ljungaverk och i Ruka. Ja, men det de gjorde de gummibindlar <laughs> Nej, de gjorde tungvatten i, i, i Ljungaverk också alltså. Ja. Nej, gummi, men bra Ja, också ja, till flygplansmotorerna, men de sålde ju båda till alla sidor också. Så det var ju ja, ja. Ja, men eftersom de ändå fick sälja alla sidor det så passade de på att sälja tungvatten till Japan och tysk ja. men man ändå på kärnforskning. Sagt, ja, och, och det var ingen som sa någonting om det. Ja, men det är ju så dumt det här, och svenska politiker kan ingenting om kärnvapen. Jag skulle säga att jag tror inte man kommer in på ministernivå utan att känna till det här. Vad det här har varit för någonting. Jag skulle säga så istället. Oh. Mm. Det är väl mer troligt faktiskt. Ja, faktiskt. faktiskt. Ja, Man kommer väl inte dit utan att känna till mm. hur man uppför sig enligt spelets mm. regler. Men nackdelen med att vi inte kommer med i Nato eller om vi inte kommer med i Nato, det kommer bli jättesvårt att ge bort JAS-planen. Mm. Med någon form av bibehållen trovärdighet. Mm. Alltså, folk kommer skrika lugna ur så det skulle vara bra att komma med i Nato ur det perspektivet. Då kan vi skänka bort JAS-planen. Och, och sen, tyra, behöv, sen behöver vi inte bry oss om den där skiten mer. Fyra liksom. JAS ut NATO-medlemskap. Ja, alltså så. Och, och då, kan ju, då, då kan vi skänka bort dem till Ukraina och sen kan uh, Ungern ta dem ifrån det Ukraina. Men med, ja. med dem från djupa statens räckhåll. Ja, men så alltså. Det är liksom mm. bara det. Inga fiffiga jävla... Nej, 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 nej. nej, nej. Det, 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 som är, det som är bra med, med sådana såna att det går ju inte att använda för gemene man liksom. Nej, det är så. <laughs> det ju. Det, det, det är inte bara att sätta så och dra iväg. <laughs> nej, nej, nej. nej, nej. Ja. Mm. Och statsministern är ju inne på att det är en farlig tid och låt oss inte tro annat och det vet jag inte om man ska säga. Det. Ja och nej, alltså det, ska, det kommer ju ja. definitivt upplevas som väldigt farligt av väldigt många. Men, men... En dödlig tid för vanföreställningar. Så ja, man... så kan man säga också. De kommer gå i graven, hej vad det går alltså. Ja. Mm. Och, och som sagt, fördelen med Nato och EU, då kan jag ju då... Ja den sida som bekämpar den djupa staten kan välja själv när man ska göra militär, militära eller interventioner i Sverige. Och det innebär ju att man då från Kremls och Washingtons sida har, ja, eller Pentagon ska man väl kanske säga då, eftersom det är militär har, har då en större handlingsfrihet i manövern. Alltså det, det, det måste man ju säga. Det vore, säga. Det vore bra med ett med NATO-medlemskap, men det är klart att det inte bråskar. Eh, nej, nej, det är ju det klart ändå men... Mm. Det, ja. Å andra mm. sidan kan man kan ju säga så här att eh, om Turkiet och Ungern drar innan, ja då har ju samtliga redan godkänt. Mm. Och, och, jag, jag antar att godkänt är godkänt helt enkelt. Ja, är det ja men så är det, då har man ju signat liksom. Så, men om, mm. om, om, om Orban kliver av nu, mm. ja då har ju alla 30 godkänt för det, nu är de ju 31. Ja, och han, om, de, om de kliver av, ja då är det ju alla godkända, då kommer vi oh, ju mer liksom. Och, och så han så, var så, inte så... den som var sist och sagt, nej, nej, nej Och man kan väl dessutom säga som så här att när, när den djupa statens kärna blir mm. militärt ockuperat. Mm. Då är det långt gånger i föreställningen. Och nu är ju alltså nu är ju militären här. Mm. Men när man när man börjar prata om då effekterna av en sån här sarmat insats i, I form av destruktiv verkan över yta. Då har man ju kommit någon vart i diskussionen så att säga om att höja tonläget. Det, den där var ny. Ja. Mm. Och jävligt svår att missförstå på något sätt. Ja. Tycker jag. Jaha. Oh, det är hodemedicinen är slut i, i, i hela landet i samband med det här. Det låter ju fan bra alltså. Ja, för barn och, då var jag förstod. Ja, och Kristersson <laughs> säger att det inte är aktuellt att skicka trupper till Ukraina. Nej, det tror fan det om inte med än. men. Ja. Och det kan ju ta vara par till. Man vet ju aldrig. Ja. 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 Ja jag vet inte vi, vi och de här två eh, eh, ja. Nathan Wade och Fanny Willis där som... Yeah. Ja. Man kan bara säga att amerikanerna får vad de ska ha opinionsmässigt. För och, och det får vi också. Se vad vad så du? Ja och det får vi också. Var ja, det de är de mm. ja. Men det där det, har inte minst riktat mot den amerikanska befolkningen ja. naturligtvis. Det de får ju verkligen se hur jävla korrumperat och mm. det är. Ja Och det är klart för den svensk som tittar han ser väl också. Men... Ja. ja Ja du vi har väl kommit halvvägs eller något sånt där. Känns det, det, är ju <laughs> det är knappt något alltså. <laughs> och vi ändå har gjort det längst där Gigantisk barngård i Ånge kan bli strategisk knutpunkt för NATO alltså. Mm. Ja det är ju så. Tänk att de har byggt den där så, då, så jävla stor. Det är inte klokt alltså. du, ja, du har ju varit där någon gånger. Gång ja, men... uh, fan inte. Uh, kanske det blir det färdigt. Du åkte skidorna i Gällöberget nu under Ove Ja, men vet ju inte. Jag ska åka förbi Gällöberget på lördag faktiskt. Jag åker och, och göra på en helt ty ty ny typ av verksamhet jag ska titta på. Så där, alltså, helt uh... udda prylar. Alltså. Jag, jag kommer av. Uh, uh, uh. Det är alltså jättespännande. Att se faktiskt. Jag ska träffa några sådana inside-människor. Mm. Okay. <laughs> ja, konstigt alltså. Recep Tayyip mm. Erdogan har haft telefonmöten och diskuterat bilaterala relationer. Ja. Mm. Tänk att de inte pratar men... något om NATO och sånt där. Han verkar så, han verkar så arg på NATO och Putin och ja. så har han ingen aning om vad som händer med NATO. Han kanske inte känner till att uh, Turkiet, Turkiet är, är med i NATO. Eller? Nej. Och, tänk att han, han är inte det oerhört märkligt det där med att han har sålt uh, strategiska vapensystem? Det, då? det finns en del detaljer i helheten här som gör att de officiella narrativen, <laughs> det officiella narrativet håller fan inte riktigt hela vägen. Nej inte riktigt alltså. Man kan, man kan säga så här att det är någon som har slängt en Sarmat-missil på brofästet. Så är det. Det håller inte riktigt helt alltså. Nej, inte hela vägen. Ja. Ja, det kan det gå. Ja, det vet man ju inte. Men mm. med det Conny har vi väl kört ett rekordmyslängd i alla Ja vi är, vi är en bit över två timmar. Ja. Och med det kära vänner får vi önska er en fantastiskt trevlig piglördag. Tack eh, så uppmärksamheten mm. Ja. Och tack för allt ni gör och tack för vad ni mm. är i det här. Mm. Och som sagt, den här veckan blir händelserikt. Den har blivit, ja, jag vet inte liksom när de har börjat snacka om Sarmat med Sicil, och en, en, vi bränner av hela Frankrike. <laughs> Men vi är inte säkra på att det är det ni vill ännu alltså. Och därför... jag, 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 ska, jag, jag ska avsluta det här genom en, en järvisning. Jag tror nästa vecka blir ännu mer. <laughs> Du kan, ha, du kan ha rätt alltså. Du kan ha rätt. Vi får, vi får ja. se. Vi får. Ja. Kära vänner, en fantastiskt trevlig kväll till er och så hörs vi ja. senast på fredag. Tack ska ni ha.